La basröst. Hallå? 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 Jag ska gå och fylla på lite. På lite vatten. Jesus Christ. Ja, jag känner. Hörs det bra eller? Ja. Måste ha lite bas på rösten. Fan. Fan, jag hittar inte. Vad fan gör man det? Inne i den GoXLR alltså, som hör ni mig? Ja. Ja, hej. Ja, hej. Skönt. Hallå. Där har vi basen. Så vi ser om jag också kan få mörk. Hallå, hallå. Hallå. Måste man spara den också, eller? Nej, det gick aktivt direkt. Det gick aktivt direkt. Tjena, tjena. Ja, fan. Sitta med min mörka röst bara. Det var som de jag gör där när vi provar. Den är redan på max med det. Ser du honom med mörka röst? Man ser, man ser. Man ser, man ser. Ja, hur mår alla då? Jo, men det är bra. Ja, alltså. Men det är bra. Danny, har du satt igång en sån overlay också nu så att ni ser alla namn uppe till vänster? Just det. Ska jag säga. Jag vill gärna att man matchar det namnet man har på Discord med det namnet man kör på Among Us. För extrem tittarupplevelse. Jag har något konstigt i min Discord där man ser första bokstaven, sen är det bara punkter. Ja, det är streamläge. Nej, jag har stängt av den. Jag har också stängt av den, det är fortfarande kvar. Alltså, det var stream. En tjej! Nu! Jag fick sätta igång det och stänga av den. En äkta tjej! Vad fan hittar man? Där har hey. Vi yep, yep. Oh, det. Hej! Loud and clear. En äkta tjej! Nu har jag också namnen framför mig. Danny, kan du inte börja din Kristina Pettersson? Hon kan vara med. Just det, fan. Overlay kanske man ska ha nu när vi är så många. Mm, ja, men den är bra faktiskt. Pratade ni precis om hur man... Ja, vi satt och snackade om hur man slår den på... Ja, hur fan slår? Hur gör man då? Hur gör man? Jag har glömt. Jag har visst den igång. Det är lugnt. Den skit vill inte funka mig. Det låg nästan längst ner under inställningar, aktivitetsinställningar, spel overlay tror jag det. Game overlay. Enable in-game overlay. Nu gör det funkar, man. Avatar size, large, always. Uppe till vänster har jag i alla fall. Blir vi fler än detta för att detta passar perfekt inne i... Så jävla många nu, jag är så nervös. 12 är vi nu, underbart ju. Nya hattar. Det här känns jätteläskigt. Hur gör man för att spela? Mm. Jag ska skicka en rumskod till er. Ska vi köra två imposters på 12 eller är det för lite? Och som är typen från linningen. Ni tror att ni kan komma på 9 förut va? Hej Niklas. 10. Hej. Okej, jag kommer att skicka i den här kanalen som heter rumskod. Kommer ni få en rumskod? Rumkod. Ja. Rimligt. Jag får inte den här overlayen att funka. Wow. Men prova att stänga av spelet Niklas och sen så. Ja, men jag har ju gjort det. Okej. Okej. Ja, igen. Vad fan, vänta nu. Rumskod. Så Niklas, om du trycker uppe till höger så fy tror jag du ska få upp det. Unable to launch Grand Theft Auto. Ja, men nu är det på... Håll käften nu! Håll käften nu! Håll käften! Tjo! Unable... Jag vet inte vart jag ska ha in koden alltså. En är kasten. Håll käften! Habba, berätta om du kom in i rummet. Play. Online. Play. Online. Och sen skriver man in koden och trycker på pilen. Play. Jag trycker online. Private code. Si. Ja, det ska vara private. Si. Klar. Senor. Jag trycker det. Could not find the game you're looking for. Då har du rätt server. Är det på Europe? Hur vet jag det? Nej, det är till höger. Längst ner till höger. Nej. Längst ner till va? Online. Åh, helvete Tobias! Byt till Europa och så gör samma sak. Ja, vi är Europa nu alltså. Jag har ett fel namn. Jag har ett fel namn. Ja, varför heter jag Fast Heather? Och så har du Niklas Faj också. Du får gå ut och byta. Oj, ursäkta. Har du aldrig kört detta tapes?
Alltså jag körde det här för 10 000 år sedan alltså. Kan jag leva och byta namn någonstans då? Ja. Är ni igång med stream redan eller ska jag hålla? Det är igång. Just det, hur fan? Så, säger, så du får vara den här offentliga personen du brukar... Kan alla heta där de heter utan någon jävla... Just det, inte min vidriga persona utan min extra vidriga persona. Fick ni rätt på... nu så ville den visa alla namnen. Ska jag byta namn till... Eller jag kan heta Danny här på denna servern istället. Det är ju lättare att slippa en. Fan, byter man namn då? Jag går in på Discord, jag tänkte. Vad det finns för någon. Nej, men i spel. Det är väl ditt Steam-namn? Nej. Nej, det är någon sån... Du går in på account. Och så går du in där. Sen kan du byta namn där inne. Account. Annars kan du... Har du inte sån Discord Nitro, Niklas, så kan du bara byta på för denna server nu. Jo, men jag vill inte heta The One Set. Jaha, okej, okay, du har det sånt. Ja, det är riktigt fattet, Niklas. Ja, det är lite sledet alltså. Det är lite skit. Lite sked alltså. Lite sked. Yo, jag är här nu. Yeah. Man gillar ju ändå att EPJ bara kör liksom vanilla skin. Ja, och så visar det sig så här att jag trodde att det var mitt Steam-namn, men det visar sig att jag har inte ändrat någonting sen vi spelade sist. Så det... Nej, du har inte ändrat någonting sen du startade spelet första gången, utan Nej. Du har hetat EPJ och varit grön sen det. Ja, och sen dödar jag folk och så färdigt, klart. Sen ifrågasätter folk lite grann så blir du arg. Ja. Och Timmar så söta ögon ju. Och det är min bajs. Men då kör vi bara det vanliga många så då. Vi har inga proximity chat, inga massa regler. Nej. Utan det är bara Among Us och man pratar inte under rundorna och sen pratar vi när det är möte. Anogmas. Just det, man får ju ha... Vänta, då får man slå igång det. Vänta, fan alltså, vänta. Jag ska bara slå igång Push to Talk. Ja. Jag ska också ha igång Push to Talk på Discord. Bra, Push to Talk. Push to Talk. Och fan sätter man igång det. Nu har jag Push to Talk. Hallå igen. Och nu hör jag Daniel, så gott är det. Goff är det. Ja, hallå. Är det på röst och video? Det är riktigt goff. Röst och video? Tor, du är lite låg. Är du inte? Är inte Tor lite låg? Men hur bra det är det? Mixar du ju själv, Nicky. Men ska jag... Nej, men det orkar inte hålla på. Gagga med 10-11 fan pers. Jag har inbryt. Medioker har jag ju på typ 0. Nej, det är ju... Jag har höjt treble på medioker. Ja, exakt. Man får honom. Han har så jävla basig röst ju. Så jävla... Men vi kör med Scientist, Guardian Angel, Engineer, Shapeshifter. Vad är en snabb genomgång av vad det är för någonting? Okej, vi kör Shapeshifter och sånt. Shapeshifter. Nu ska ni få höra. Yeah. En Scientist. Scientist har en portabel vitals-panel och kan checka läget på om någon har dött. Då måste man ladda den också. Den har batteri liksom. Aha, okay. En engineer, det är en crewmate som kan använda ventsen för att röra sig runt och kolla på imposters till exempel. Men man kan inte vara nere i venten för evigt. Guardian Angel, det är spöket av den som dör först i matchen. Den kan tillfälligt sätta upp en sköld och rädda någon från imposter. Sen har vi Shapeshifter som är en av de två imposters som har Shapeshifter. Till 100%, så vi vet att en kommer vara shapeshifter och det betyder att den kan ta skepnad av någon annan på servern och genomföra mordet och sen kuta därifrån. Aha. Så många lager av. Så nu vet eller använda vi. Andra taktiker förstås. Ja. Ja, men är vi redo för första matchen? Super ready. Jajamän. Det ligger bara att starta igång, annars kommer det snart bara... Alla som tittar är välkomna in, vilken stream du än ser. Glöm inte likea var du än befinner dig, följ och sånt. Var du än är i hela världen. Likea min stream. Okej, det är dags att vara tyst. Om man är en vanlig, dödlig arbetare. Okej, då var det dags igen alltså. För att skjuta lite såna här. Pjum, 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 pjum. Pjong, pjong, pjong. Pjong, pjong. Oj, jag känner det. Mm-hmm.
Vår lilla tjocka måla. Det är många som vill flasha sina badges idag. Det är härligt att se alltså. Och ska ju... Vi ska ju säga det också att... Slask... Punkt... Räknas det som hatbrott eller? Mm-hmm. Oh, ja, det borde det ju vara. Fina regnbågen. Habba. Vi hittar Habba längst till höger i navigation. Där var mycket folk där. Jag tror jag såg Odin. Ja. Jag såg ju dig, Emil, i alla fall. Ja, och Tapes. Och sen Danny såg jag nog också i närheten. Ja, det var Danny. Jag det precis så. In i. Vi där innan tidigare också typ. Ja. Jag var där vänd. Jag kommer nog till navigation. Hej gullet! Lilla tjocka mål. Det var inte meningen att claima navigation på något sätt. Jag bara sa vad jag sa. Ja, jag tänkte bara säga för att det var liksom ingenting där när jag kom in. Så att det var ju... Du som kör på mig, välkommen till inläggen. Nu ska vi knulla dig. Jag tror inte det var Danny för att han stod på mig när jag hade gjort trash där. Ja, Fragge och jag hittar varandra i mörkret. Fragge kom från vänster vid skräpkastningen. Eller den ventilen som är där är lite blad. Ja, då var det orden då. Ska det vara de inställningarna? Nej. Jag var inte sin navigation. Jag sprang tillbaks ner till electrical för där har jag alla mina grejer. Nock. Verktygslådan glömde alla. Men vilka var på högersidan då? Var Tim på Tabes? Med jag var där. Det var många... Jag var där. Jag sprang från NAV neråt så att hela drösen sprang förbi mig in i NAV. Och sen väntar du in och dödar? Eller? Nej. Eller? Vänta, vadå? Vänta, eller? Vad sa du här? Vänta. Jag vet inte. Jag bara hittade honom. Det känns inte som att det finns en solklar... Nej. Thor har inte sagt ett ljud. Jag röstar på Ricka och något. Engine och det är svårt att hålla koll på folk som är helt tysta nu. När vi är... Vad jävla som röstar på mig? Jag är spänn på att du är EPI som röstar på mig. Nej, det var det faktiskt inte. Så du drar en swish direkt. Oh, jag tackar man. Tackar för swishen. Nej, men jag skulle säga det till alla som sitter och tittar. Ni är säkert många av er nyfikna på hur det går för glasen som ni kan ha beställt på slask.gg. Och bakom mig, eller framför mig, bakom kameran här, står alla glasen som ska packas och skickas imorgon från slask.gg. Så förvänta er leverans nu i veckan. Av alla de prylarna som är förbeställda. Och sen kommer det ju restockas på nytt. Fragga följer efter mig här. Tapes. Där ligger Habbas lilla Habba. Fragga han höll på igen. Nu ska vi faktiskt hålla koll på Fragga för Tapes kanske ligger klippt här någonstans. Nej. Fragge kvar. Tapes lever. Och vi fyllde på vårt lager i fredags med nya kepsar dessutom. Våra Manchester-kepsar finns i lager nu igen på slash.eg. Beställer nu under streamen. Boom. Jag packar det imorgon alltså, jag svär. Så om du är som jag, trött på vardagen, så gå in på slash.gg och beställ idag. Så får du grejer i veckan. Sen får man lov att, om man vill, när man beställer, så får man lov att skriva att man bor i exakt den staden man bor i och rätt namn, så vet man att grejerna kommer fram. Vi har haft problem med folk som skriver sina nick och att de bor på Horgatan 14 och så visar sig att jag har inte fått mitt paket. Jag noterar också det faktiskt, Viking. Det gick snabbt där. Mm. Emil är och fingrar på liket igen. Mm. Ja, men jag gillar dem döda så att säga.
Har vi någon som kan vara öppen och ärlig och säga vem, alltså vad man har för eventuell roll, om man är engineer eller något sånt? Ja, det är ju en som är väldigt öppen med det, tror jag. Jag var jätteöppen för Dally. Jag visade hela min arsenal för Dally. Igen. Mm. jag var lite inne på att, alltså, att Fragge rör sig väldigt snabbt, eller han rör sig väldigt snabbt in i admin nu i typ början på rundan när jag skulle in där, och Fragge och jag och Tabes möttes i mörkret, sen var Tabes nere till höger där vid Shields, och sen så var Fragge upp i admin helt plötsligt. Jag vet inte, jag bara upp i admin. Ja, jag gjorde, inledde med att göra min upload, och sen upload? Så mött, ja. Mm. Och sen sprang jag mest runt och letade efter ett lik som inte fanns, men men kan vi på högerkanten när jag kan vi höra vart Emil hittade Tor? Det är bara en engineer, ja. Okej. Okay. Hur vet du att det fanns ett lik då? Ja, efter typ 2 minuter borde någon ha dött, men men jag mötte Tor precis, det. Så att jag tror den som dödade Tor, det var inte länge sedan. Men jag tror det är Tim. Jaha. För att Tim sprang åt det hållet där liket var, och sen var han borta. Var ligger liket? Mm, alltså EPI och Fragge känns... Tapes det var ligger liket. Har fått höra vad liket ligger? Jag har inte fått säga någonting. De har berättat sin livshistoria. Ja, jag har frågat 4 gånger vart ligger liket. Övanför communication, fortfarande. Men Niklas, vad stod där på det uppdraget du gjorde då? Unable to launch Grand Theft Auto. Okej. Okay. Okej. Det är Danny håller bara på med sina jävla soundboard. Skicka Niklas. Jag sätter gott och blandat i halsen. Ser du som en påse gott och blandat? Jag blev så jävla besviken för över hälften av bitarna bara sån fucking lakris. Gott ju. Så länge det inte är söt lakrisen så är det ju nice. Ja, men det var inte så blandat då, massa. Nej, okej, där kom Björn och bara droppade någonting random. Det var sus, tyckte jag. Okej. Kommer han en dum huvud? Jaha. Hoppa ner i väntan där, ja. Men då sa han att han hade flashat mig. Yeah. Kan det vara så att det är någon konspiration som pågår här i landet? Niklas Odin, Lisa Dahlin. Där står Björn. Ska vi se, jag har en uppgift kvar, va? Ja. Jag kommer Theo och jag 3-0 mot USA. Det var väl Niklas som hoppar ner där i eventen, så kommer han väl härifrån när som helst. Reaktorn har gjort läck på Barsebäck. Vi springer bort här borta. Löser denna sidan. Ah, det var den lilla nej. Jag klev precis in på Fragge. Han låg i den här den, vid den ena oxygen-grejen, och jag mötte Fragge, så det är en shapeshifter. Så jag hade inte sett vem det var som... Fragge låg död vid koden i admin room. Det är okay, inte Fragge. Jag mötte han utanför den andra. Så det är shapeshift. Så anklagelserna har lett till en shapeshift i alla fall. Jag kan confirm att det var en shapeshift. Jag och Björn står på campsen och jag såg Fragge. 2 Fragge på 2 olika skärmar. Det hörs inte alls bra. Nej, det är fy fan. Jag sprang om Mediocre och EPJ som sprang in i Electrical istället för att springa till larmet, och hade Mediocre i röven. Fragge låg i koden. Det stämmer. Får jag fråga, vilken
Vem var på vilken plats? Vart var Danny och vart var Fragge? I vilken av dem? Jag vet inte. Vem var det som hittade? Jag vet inte. Vilken var det som rapporterades? Fiske? Jag hittade någon. Jag vet inte vem det var, jag tittade inte. Du hittar Danny, för jag hittar precis Fragge. Och han inte Fragge. Trycka report. Vart var Danny då? Vid den övre av dem. Oxygen till höger. Ja. Det är inte så mycket tasks kvar. Nej, jag tänkte säga det. Det känns som bränner igenom de här. Ja, de springer runt med sked och försöker stäba folk. Det händer inte mycket här. Alltså det... Vad sa du, Theo? Jag sa att jag trodde det då. Jo, men det trodde varje runda. Jag har gjort mina tasks färdiga. Jag bara tänker att vi har klart tasksen och så vinner vi. Det är tapes och team, så ni vet. Lol. Det går taskigt att kalla ut folk på det. Det låter som det är Tim på rösten, men jag har inte sett någonting. Den här är... Så nära du flyger, Björn. Ja, men jag är klar, så det är skitsamma. Jag är också. Björn han stod vid E-Security större delen av matchen. Fy fan, Leo. Ska vi följa efter Tim? Det är Tim, ja. Oh, jävlar, jag tror det är Fragge spöke. Han har bissit på den sura bajsen. Det var ju inte Tim, eller var det inte Tapes, men det var Tim i alla fall. Jag såg han döda Tapes på Gammon. Nock, du gjorde. Erik Gure såg det på Gammon. Gjorde nog Björn också, tror jag. Jag såg att de stod. Det måste ha varit en shapeshift i så fall. Nej. Jag sprang. Var var han? Kan du beskriva scenariot, Emil, för oss? Jag tryckte på kameran, Tim dödade han ovanför medbay. Rundan har ju knappt börjat. Har man någon cooldown på shapeshifta i början? Om man är shapeshifta liksom? Jag tror inte man hinner göra det så snabbt. Men det var ju att Tim redan på början. Jag var på väg söderut. Alltså, Tim har haft sin imposterröst hela rundan och nu sover vi inne på kammaren. Så att jag tänker att... Ja. Ja, nej, men ska ni rösta eller vad fan händer? Norra regionen. Ja, Tim. Ska vi ge Tim ett försvar? Du har makten nu, Jorden. Jag tror alla redan har röstat på Tim. Det här känns så. Oj. Ja. Är det Fiske som är på Björn fortfarande? Det är ju någon som bara nollar då, eller? Rejected. Fiske röstar alltid med oavsett. Så det är bra. Det var inte jag den gången. Är det sant? Oh yes. Jag ska krama dig. Var är du? Där är du. Gör era task för helvete. Ja, fan händer det? Nej, men jag såg din fråga, Rash. Jag vet om att vi har pratat lite om att kanske ta in en ny modell på keps, men det är svårt alltså att hitta rätt i djungeln. Och sen så vet man inte riktigt vad folk kan tänkas vara sugna på för modeller av keps. Jag själv är lite sugen på att testa någon ny i skeppen. Sen ska vi se. Ja, det här med Kongstrong och Lidl, det vill man ju. Det är Dali. Nu gick det jävligt snabbt här. Vilka sprang ner för att fixa lights nu? De som var där vid reaktorn var ju Fiske, Oden, Medioker och så Emil då. Ja, vi alla var där, eller? Ja. Jag vet inte, jag sa inte dig. Men... Jenny! Alla var där, men... Fan! Men Dali, var kroppen nu i Electrical så det var framför gänget? Eller nej, bakom? Den var inte i Electrical. Den var på väg ner till Electrical. Det är därför. Så i Lower Angel eller före eller efter? Jag kom till Electrical först och Oden var precis bakom. Det var det sista jag såg när lamporna släcktes. Det är korrekt. Är det någon bakom Oden då? Då det måste det vara Medioker. Okay. Det är ju ingen annan. Nej, jag och Oden var pilla på varandra då i mörkret i alla fall. Vi var vid Lower Angel. Så att om mordet är framför oss så kan det inte vara jag och Oden.
Där ligger Tim. Alltså, vadå, ni måste, alltså det måste ha skett på väg mellan reaktor och ja, vi var i lower engine va. Det är ju ja. Den låg innan lower engine, alltså precis när jag kom ut från reaktor och svängde neråt. Där låg den. Ja, då var det bakom mig i Oden då. Ja. I så fall. Ja, det var därför jag frågade alla som sprang mot Electrical. Jag visste inte att det var några som hade kommit fram, men det spelar ingen roll. Alla alltså, vem har ner. Tasks kvar? Jag har en kvar. Jag har en task kvar. Okej, okay, gör dem, förslagsvis. Ja. Oh, det är sinnessjukt. De är för fan rent torra i norra regionen, alltså. Fan, jävla svin. Mansgrisar hela högen ju, såklart. Såklart. Yay! Yay! Vi vann! Ja, men den var lite, det var lite obvi, Dally. Jävla self-report. Det blir den här, Dally är en ganska lätt tell. Du blir, när du agerar stressad. Nu gick det väldigt snabbt här. Det är en riktig imposter-tell på Dally. Jag försökte döda Björn också. Så att jag blev jävligt förvirrad när han var väldigt... Knivade snabbt som fan. Jag räddade Björn första omgången. Det är liksom aldrig skönt att komma in och bli imposter när man är uppvärmd, känner jag. Nej. Fan, alltså, jag visste liksom inte vad jag skulle göra. Ja, det var fruktansvärt. Fort någon ska tilltala ändå låter jag. Jag har inte gjort något. Och även fast jag inte har gjort något. Alltså, ja. Vi saknar Enar inne nu. Vem är det då? EPI? Döda mig. Nej, jag kan inte längre. Jag har inte hört Habba på hela runden. Han måste också ha mutat från podden, vänta. Tror har inte... Men Habba, han dog ju jättetidigt. Det var ju... Håll käft. Hej, Habba. Vi fick ju fråga från Ulsson här i chatten på vår stream. Hur många försök med... dildon det tog innan vi träffade Habbas skalp. Det var andra försöket. Andra försöket. Ja. Det var helt fantastiskt. Nummer tre var det. Okej, okay, nummer tre. Ja. Det var därför vi var så klara. Tor. I helgen då. Mm. Kan du ändra ditt namn på Discord till Tor? Ja, det kan jag. Jaha, det var ju tråkigt. Vi var lite långsamma i början, Lisa. Det var vårt fall. Ja, det var vi. Vi var för nervösa, tror jag. Jag kände att mina fingrar domnar bort. Ja, verkligen. Jag till jävla jag är glad att det inte blev en poster först. Jag blev helt skakig, fy fan. Ja. Det var jätteskönt, det blev bara crewmember och ingen roll. Och bara så ja, då bara jobbar vi lite. Ja. Jag håller med. Nej, ibland snabb. Är det skönt att bara göra det man ska göra. Ja, det blir det, Eva. Chefen Sars är så att man gör det. Vad sa du, Emil? Så riktigt anställd. Det är skönt att bara gå till jobbet och komma hem. Ja, det är skönt att ha subsidier. Ja, tack Theo. Tack Theo, tack ska du ha. Ska vi se. Ding, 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 ding. Oh. Stackaren. Var det Habba som sprang dit åt Emil, eller? Vart är ditåt? Navigation. Vilken skala för streamen för den stackaren. Jag sprang förbi Navigation på väg mot reaktorn, precis. Ja. Emil, är du mutad? Nej. Berätta vad du sett, Kar. Ja, vad har du sett? Ja, Danny dödade ju honom. Sen om det var Danny, det vet ju inte jag. Men det var Danny. Jag såg hur han gjorde det. Högg huvudet av sin vän. Det var ju väldigt snabbt i rundan. Det känns väldigt självsäkert att shapeshifta liksom första sekunden för att gå och döda. Mm. Ja, ja, som sagt. Det var Danny. Ja, så du, jag sprang. Ja. Var skedde detta? Vad sa du? I Navigation? Ska jag säga det en gång till? Det var Danny i Navigation. Ja, för att jag var precis under i Shields. Så det är så fall om någon har shapeshiftat snabbt. Såg Habba Danny där då? Emil. Nej, jag sprang direkt upp och tömde ut sopor. Eller tömde löven där uppe. Sen sprang jag ner mot reaktorn förbi Navigation. Ja, du sprang till reaktorn förbi Navigation. Det är en superomväg. Ja, men jag skulle ner och tömma ut soporna. Jaha, ja.
Nej, och så där såg du inte Danny. Då borde du ha sett Danny Shields. Nej, jag ser ingen. Men, så vart skulle Danny ha gömt sig för att shapeshifta? Det är så jag tänker också. Men vart skulle... Han hade typ inte haft något utrymme att göra det, känner jag. Men vadå, trodde han bara att han var själv och att Emil... Han måste stå kvar i kafeterian då ju. Ja, jag tror bara att han är jävligt kaxig. Ja, jag tror han fake-shiftade. Trodde han skulle hinna då och knäppa Tim. Han såg ett läge att sticka kniven i Tim och då tog han det så att säga. Emil som inte gör sina uppdrag och bara dryga kvar där man försöker döda folk. Nej, jag vet inte. Vad röstar alla på? Jag vet inte. Ja, men vad fan, Tobias. Va? Vi röstar på tapes. Ja, det får vi göra. Fan. Rösta på Åke. Åh, jävlar vad Danny fick. Ja, okej, okay, hejdå. Varje gång någon skickas ut så tror jag att min högra lur glappar. Jaha, det får vi hjälpa Thor. Det var ju superlänge sedan man spelade detta där vi blev lite stressade. Jag bara tryckte så fort jag fick chansen. Thor fick oss ihjäl någon. Nej, det var Tim som var den blåa där ju. Nu ska vi bara se vad... Där har vi Torre. Om vi gör... Stänger den kanske. Vad kan vi mer göra? Torhannes inställda. Det har gjort. Om vi stänger den. Vi stänger den. Och vi stänger den. Nej, jag hoppar inte ner där. Jag vill kunna följa efter dig, Karen. Släcker vi lampan. Nej, det gick inte. Fuck. Där släcker vi lampan. Där släcker vi lampan och Tore iväg. Tour de France. Och så stänger vi den, vi stänger den, vi stänger den. Ah, fuck. Jag måste vara snabbare in. Där hoppar han in. Och kan vi förvänta oss att han hoppar ut? Där, ja, okej. Okay. Okej. Okay. Vi stänger där, där hoppar han in där. Vad hoppar han ut nu då? Sabotage, botage. Där har vi Thor. Och så släcker vi lampan där. Så medioker är i mörkret. Bara en. God afton. Varmt välkomna till dagens möte. Snabbt. Jag såg och kollade på cams. Och sen Nähe. Så ligger det en kropp bakom mig när jag går bort där. Och det var EPI som låg där. The cam room. Ja, jag såg att det var någon på cams. Så jag tittade på admin. Och då försvann en samtidigt från medbay till cam room. Och då var ni två. Så jag vet inte vart den tredje kom ifrån. Men... Jag stod och hängde där. Men jag tror att det är medioker nu. För att du stod där och sen hittade du kroppen där, för jag stod och gjorde den här jävla Simon Says. Ändå bra att de inte misstänkte Thor. Perfekt, det är perfekt. Det är bra. Du tror. Jag tror. Ja, men det tror inte jag faktiskt. Har vi några andra på plats där? Jag är inte på plats, men jag kan säga att Habba och Fiske nog är ganska clearade för just denna, för att de är borta i navigation med mig, så de har inte kunnat ta sig dit. Dally stod och glodde på oss där, ja. Ja, hon var lite obehaglig. Men då kan vi köra utslutningsmetoderna, för att jag tror att jag hade ju ganska så bra koll där. Jag såg att Taste by Inner Reactor, så att det är nog ingen som har sprungit in, utan har väntat in och gjort det. Och jag såg Fragge precis vid admin, så han är nog safe. Och jag har vi mer clearat? Jag har clearat Habba, Dally, Tapes. Jag kan säga att jag var vid admin samtidigt som Fragge också. Tapes har vi inte clearat, men han... När jag gick på admin table så gick Leon åt vänster, så det var ganska nyligen, men... Okej. Okay. Jag är nere i communication med Björn. Ja, fast jag... Är Björn Tor, eller? Funkar Björns, en Leons push to talk, för han har inte hört på länge.
Hör du inte mig? Eller har du också mutat mig? Okej. Här är det jag som har mutat honom. Men vadå? Björn, var du i admin eller var du i communications? Jag och Niklas var nere och laddade ner filer. Men efter det så hann jag upp och dra kablar vid Fragge. Okej, han inte gjorde du det? Ja, jag hann ju knappt till Kils. Jag har inte sagt ett ljud. Rösta inte ut mig. Mahdi jalla. Okej. Nej, det är bra tips. Du luskar ut den. Det krävs bara en släng under bussen. Det där kändes lite förhastat. Det var ju flera. Ska vi se om vi kan nu, sabba lite här. Jag hade mutat dig. Jag hade mutat dig också. Ja, det är kärlek. Hej, hej Björn. Hej, hej, hej. Där. Och där är vi igång. Stänger in Theo där. Och så ska vi se om vi kan stänger Medway, stänger kafeterian, hoppar in där, stänger upper. Va? Stänger där. Lower. Och så släcker vi lampan alldeles strax. Där släcker vi lampan. Se hur länge jag kan hålla på här. Bra tur. Stänger storage. Stänger electrical. Stänger cafeterian. Han låg där, längst ner i storage. För han stängde och jag... han gjorde... Jag såg när han gjorde garbage där. Garbage? Ja, han låg precis förbi den bara. Vad har ni för roller? För... Jag har ingen... Basic bitch igen, ja. Vad är du? Ja, crewmate, vanlig. Nej, jag syftar med på... Är det någon som är engineer eller scientist? Jag är engineer. Unable to know she can't have thought of, okay. Hello? Ja, jag såg Odin vänta fritt på camps. Och Habba var... Det är därför jag satt och väntade på det. Okay. Habba var i navigation med mig och drog kablar, så han måste ju ha sprungit ner där sen. Han sprang neråt. Mm. Du gick som sagt... Du gick uppåt senast jag såg. Vart är du i slutet nu? Det pausades för mig i kafeterian. Ja. Men Oden, väntade du från admin eller? Ja, ja upp till där navigation. Ja, för jag såg bara luckan. Ja. Vad är du nu? Ja, vad fan är jag nu? Jag måste vara... Jag var på väg upp till admin eftersom jag såg luckan smattra till när jag sprang genom storage. Men jag hann inte in i admin innan det blev reported. Så du missade kroppen på vägen upp där, eller? För att du fast jag har väntat för ganska länge sedan. Jag var där för 30 sekunder sedan. Ja, ja, men ja. Och det var då jag såg det smattra till. Vem? Ja, det var en stund sedan, Oden. Ja, men jag gjorde någon task däremellan. Jag kommer på att få sagt vad det var. Nu så. Jag är i navigation. Du var ju medical, precis. Är du verkligen i navigation, Tor? Jag är i navigation. Jag såg inte dig. Printscreena min skärm. Men jag såg inte dig där. Vart nej. Var du? Men var det som var inne i medical med mig? Det var tapes och... Jag var också i medical i slutet. Jag säger att... Nej, nu är och du är välkommen till klubben. Du är välkommen till klubben. Men vi säger som... Nej. Oj då. Jag kommer inte ljuga för dig, Lisa, en enda gång så att du vet. Alltså. Lord Firegiggle, välkommen hit alltså. Kuken! Ja, jag såg dig inte där i navigation, din lilla lurare. Josef var ju släkt för fan, Niklas. Josef var ju släkt för fan. Jag gjorde en liten sån, sprang uppåt och sen sprang jag längst fram för att kolla. Det var ingen där, nämligen. Alltså jag byter map nu, den här är sönderspelad. Skulle fan ha dödat dig också, Niklas. Det här är så jävla svårt. Jag misstänker man, fel personer hela tiden. Jag är så paranoid. Jag var nära på döda dig där uppe. Jag var för medical, men där var någon som kollade på kameran en sekund.
Ska man ha det din två... jävla kassler, tror jag är en död människa varje gång jag vill reporta den. Den är jättefin. Ja. Varför är jag lila här plötsligt? Eller mörkröd, vet du. Tape, så du har bytt färg. Så jag råkar jag bara trycka här. Jag trodde inte det påverkade eran färg. Sorry. Du kan gärna ge tillbaka om du... Ja, så. Sorry, man. Åh, som en liten stoppad korv. Ser som en korv. Ska man köra gulligt. Ska man köra två shapeshifters på 50% så att det blir lite så här, finns det inte tralala. Eller? Nej, det luktar jävla tråkigt. Det är bara jag som bryr mig om det. Okej. Okay. Ja, okay, så men... ja, då får jag. Och den nya banan inte kommit ut. Nej. Nej, i oktober tror jag. Tapes, kan du byta tillbaka till samma färg då? Så, det... tack. Vad hade jag för färg? Mörkröd. Nu har jag två engineers mörkröd. På 70% och två shapeshifters på 70%. Mm. Vad gjorde scientist nu? Coolt. De kunde se alla. Ja, De har typ en iPad liksom. De fick en iPad från kommunen. De har skickat in 5G i alla spelarna. Och så. Men är det lugnt att jag bytte bana? Ja. Isbana. Oh, ja. Vill ni köra isbanan eller vill ni köra Mira? Jag tycker utebanan är roligast, men... Vad är Airship för något? Det är den stora, jävla enorma banan. Den är jättestor. Jag tror jag aldrig har kört den, faktiskt. Björn kan relatera. Den är jättestor, den har aldrig fått köra. Killoif. Fan vad Breeze Hall är bra. Är det någon motorcykel eller? Okej, ingen som... Okej. Färgnyckeln. Okej. Okej, det blir svart direkt. Ska vi se? Ja, men vi väntar runt lite så ser vi vad gubbarna ska göra här nu då. Sådär, sådär och sådär nu då. La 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 la. Spicy man room. Vad fan är dörren är stängd ju för fan. Hur mycket pengar har Habba lagt på cosmetics i spelet tänkte jag. Ingen aning. Emil. Okej. Okay. Ja. Jävla detektiv. Nej, men jag är ju sån scientist. Så jag floppade fram min surfplatta och så att han dödades ganska omgående rakt ner i mitten. Så de som vet att någon sprang rakt ner i mitten jävla ljud, direkt från start kan ju kanske... Ja, det kan ge något som... Då säger jag att det var jag, Tape, som gjorde det. Ja. Ja, men du fattar vad jag menar, Björn. Förbi dörren till vänster. Liksom. Ja, och gjorde absolut. Någon grej i skeppet. Det var inte Tapes, för han står och gör fake task som han tror att vi andra gjorde. Det är synd om Tapes att han är så ny. Men han stod och gjorde nycklarna som inte fanns. Va? Så att Tapes är ju den ena. Jag gick jävla rymdskepp. Vänta, alltså jag är level 3. Jag gick ner och så kollade på min kart, klickade upp och så gjorde jag ett rymdskepp-grej. Ja, okej, det kan vara att nycklarna är på andra sidan. Men det var mycket kul om det var nycklarna och du ville bara göra som alla andra. Jag tror inte fikade du eller EPJ? Ja, jag fikade. Men det gör han alltid. EPJ är en sån där antimeter. Han har så stor hjärna. Så fort det kommer ny in så ska jag inte har gjort någonting. Jag har bara hittat ett lik och berättat vad det är. Så? Ja, det var ju jävla dag du har dödat. Ska vi skicka ut det, Emil, eller? Nej, jag hade inte tänkt rösta på Tape, men nu tänker jag det när han säger så. Ja, men då är det väl media eller Tor, för de tog ju höger ut efter de hade varit inne och kollat på skärmarna. Och sen så här plötsligt var de där nere, där längst där till vänster. Så de gick de ut till dem. Nej, jag är ingenjör, frågar Habba. Jag såg med dig och hoppa ner i en ventilationstrumma. Det kan ni påstås också göra. Nej, men Leon, va? Om Habba så det är det ju bra. Nej, men va? Varför röstar ni på Tape? Jag tror du är skippad. Era dumma jävlar! Vad fan sysslar med? Ni är rent torra i norra regionen. Okej, medioker hoppar ner i en vent, sa Habba. Nu ska vi göra just där på denna.
Så den blir rå. Så vi öppnar dörrskit. In i den torra i norra regionen. Ska du ta så? Tjena. Nej, den lilla båtan. Precis när jag Teo alltså. Teo. Där ligger Habajo. Där är Teo. Ska jag göra klippa huvudet på någon annan? Habba står och hovar där borta. Åh nej. Döde Habba. Holy shit. Habba låg vid borren, även kallad raketen. Kan man dö, eller hur kort kill cooldown är det nu? Tror vi att tapes var? 10 sekunder. Alltså, det var inte väldigt... tapes. Ja, det är 10. Nej, ja. För det kändes väldigt... Jag såg på kemsen när Fragge rapporterade. Det såg verkligen ut som en self-report alltså. Ja, verkligen. Nej, vi möttes ju... Va, Tim? Ja, men jag bara det vet du det med de här övervakningskamerorna, man bara trycker i sidled liksom. Ja, okay. Så man hinner liksom inte fokusera ögonen och sen direkt när jag flippar över och ser ett lik och Fragge står över liket, då blir det report liksom. Ja, okej. Okay. Som om att han skämdes lite grann. Jag sprang tillbaka för att Habba inte följde efter mig i mörkret. Jag sprang förbi honom. Och sen sprang jag tillbaka och då låg han död där. Han hade inte kameran med sig. Nej. Jag vet, jag har en misstanke. Jag har en riktig misstanke nu, men jag får dra den istället då. Good. För jag tittar ju på campsen och det var ju en som kom ifrån lavan och sprang in i mot spanrummet så att säga. Precis innan jag flippade över och såg uppe vid raketen att liket rapporterades. Så då kan den personen bara sprungit rakt ner, lite höger, in till vänster och det var fiskeflyg. Jag klipper till på ett annat mod. Jag har inte sett Habba. Vilken task var du på väg till då? Jag skulle göra någonting där inne i admin. Oj, vad du låter blasé, Theo. Ja, är du trött på spelet redan, Theo? Ja, faktiskt. Jag fattade inte vart Fragge hittade en kropp. Där vid borren uppe till höger. Uppe vid raketen, ja. Raketen. Ah, raket. Okej. Borr. Det är en borr, det är ett hål i mitten. Det är en raket. Det är en raket. Det är en raket som håller på att lyfta, men jag förstår vad du menar, Fagge. Det är från en silo. Det är lite sus att säga borr. Det är lite sus. Ja. Det är konstigt att ljuga om. Den här omgången blir riktigt tuff. Det är jag som får den alltså. Det var jag. Jävla EP. Jag skippar din jävla clown. Ja, men Theo ska vi följa efter. Den är ju given alltså. Och sen skulle jag säga det att ni måste för katsingen lämna lite likes på streamen. Vi är över 600 som sitter och tittar. Och där är just nu 212 som har lämnat en like. Vi har ju dessutom Habba med oss på tråden ikväll. Så om vi kommer upp till över 666 likes så kommer Habba att framkalla djävulen. Och jag tror han gör det via typ innehållsförteckningen på en påse bilar eller något sånt. Vi följer efter Theo. Tim är död, ja. Ja, 666. Alltså det är ju upp där. Vi måste ju vara över det. För helvete alltså. Och jäklar. Ja. Wow. Säg vad du vill säga med det. Jag stod nere i Spaceman Room och sen så ser jag att jag själv mördar den och så springer jag efter mig själv och väntar på att shapeshifter försvinner och då hinner den här någon klippa en till och det var Dalle som klippte båda två.
Okay. Jag vet inte varför du inte reportade direkt för. Då hade det liksom aldrig, men ja, men det. Okej, okay, ja, bra story. Jag sprang ner från medical ner i admin. Och först så var det bara Meddy, jag och vem fan var det mer? Han kom från vänster då. Och båda väntade. Och jag tror att Meddy kanske inte såg att han kom gåendes. För först så trodde jag att han skulle döda mig. Men sen så sprang jag rakt förbi och så rörde honom. Och tror jag fick panik eller ja. Men jag hann till rapporten först i alla fall, så. Bra snack. Det är ord mot ord på denna. Jag vet inte vad jag ska... Jag, alltså, där nere var vi liksom helt själva. Jag vet inte vad mer... Om du kommer undan med det här, liksom. Då... Vad tror lejon och fiskar? Alltså, alla tror ju jag bara... Att... Ingen aning. Jag känner med, det kan jag vara som helst. Var alla tror ändå alltid att det är jag. Jag var så jävla på vän när lighten gick. Jag var den enda som stod där och fixade lamporna. Ja, alltså jag var nere i O2 och sen sprang jag upp mot communication, eller där, ställde mig på kameran lite, kolla electrical. Jag typ, Bagge, du var också nere i O2 en liten sväng, annars har jag inte sett någon. Inte jag heller. Nej, det enda, alltså på denna så är det verkligen ord mot ord, jag fattar det. Men det enda oran är nu. Är det Dalli och fiske eller? Jag vet inte fan alltså. Robin, jag, det är fan, jag har mycket. I så fall via PayPal. Om man ska bara in och nolla kortet. Där finns till Stream Labs heter det. I beskrivningen. Om man bara vill snygga till siffrorna på kontot. Klippa medioker. Han vågar inte. Eller är medioker den andra? Måste det ju vara. Mm-hmm. Nej, vi var ju två engineer. Jag trodde någon skulle vara död. Aha. Eftersom killcooldown är 10 sekunder. Men eftersom det var, vi hade rätt så var det ju inte medioker. Så han är safe. Och jag sprungit. Jag har sett lejon ganska mycket, så jag tror att det är fiske av ren uteslutnings. Jag kan tänka mig att gå på det. Fisken är så himla trött direkt när han blir anklagad. Och vi har inte så mycket att välja på, va? Nej, jag tror inte det. Nej. Stopp. Jag gick till den högra sidan av reaktor och då står fiske och väntar på att trycka på den. Det gör man inte. Ja, han står och ska trycka på reaktorn, så det är någon som ska ta på den andra. Så då tar jag venten till andra sidan och ser en lejon var på väg upp. Så att om fiske hade varit i posten, då hade jag inte stått där och väntat på det om det bara är 4 pers kvar. Då har han varit ute på hugga liksom. Yeah. Jag... Jaha. Nej, men överanalysera inte. Det är en lejon, säger jag. Jag säger inte att det är fiske. Jaha. Jag har spelat tillräckligt många gånger med han, men han borde inte bara stå där och om jag är en puss och jag är en sugspel, ska stå här och vänta på knappen. Nej, det måste vara en lejon. Fan. Alltså, lång det här. Jag följer på vad du säger med det. Jag litar på dig. Varför litar alla på Fragge då? Alltså, jag litade ju på dig. Det är också en riktig jävla... small brain move och gå och trycka på knappen där om man är imposter. Ja. Det kan ju vara något superduper next level. Just att det är 10 sekunder. Vi hade alla kunnat dött på den där stunden. Okay, så du går på att vi hade rätt på Lisa och eftersom Medi inte är så går du på vad han säger nu. Ja. Okej. Okay. Då för då kan jag skylla på honom om vi förlorar. Vad fan är bäst här då? Ska jag rösta ut mig själv? Jag tror att han har röstat på dig ändå. Då gör vi så kan ni slåss om det sen. Fan, om du har fel nu med dig. Ja, det har han. Det är han skolsur. Fiske, Balle. Jävla med dig. Runka Balle.
Runka runka balle. Nu ska Teo runka balle. Jävla bra med dig. Där satte du den. Jävla rotta. Jag sa att du skulle överanalysera. Wow. Jag sätter Dolly. Jag trodde det var helt kört för mig. Det var helt kört, men sen med det bara för 6 månader sen spelar jag detta spelet och då gjorde någon någonting, det är Björn. Men alltså, har vi kommit överens om att vi ska rösta ut Meddy? Det är det som är grejen. Det har hjälpt oss mest av allt. Men Thor! Thor, hallå, är du här? Men varför blev jag lite? Ja. Du sprang över liket 4 gånger. Ja, för jag ville se vem som var shapeshiftad. Och sen blev du dödad också. Ja. Jävla klothoe. Och sen så blev Dally utrustad. Ja, det var du. Det var, du Fiske, du hade dräpt Habba och sprang inåt där i början. Nej, nej, Habba var faktiskt inte jag. Jag blev så jävla förvånad att det var 3 stycken som hade dött. För jag hade inte dödat någon. Nej, men jag tänkte den jag anklagade dig. Men det var jag hade väntat ut så jag, han klatschade på fel håll. Väntade jag ut. För Lisa ströp ut mig direkt efter jag hade snackat om att det kanske var du. Jag har tappat all respekt för fiskeflyget. Alltså, en sak. Allihopa. Släpp aldrig den trötta jävla fiskerösten över bron alltså, när den kommer fram. Alltså, aldrig. Det är så himla bra fisk alltså. Jag trodde faktiskt att det var helt kört sista där. Fiske. Men lite hjälp. Ja, jag trodde fan det var helt. Jag är trött, rätt trött på spelet när man suttar 20 minuter. Skitsamma, jag gjorde något där. Så. Och alla bara, japp. Jag ska göra något i admin. Det var som bara, du har min röst. Det var som att prata pengar med Koffe. Jag har 35 000 för min kniv. Oj, hejla. Inga missions. Kom igen, nu drar vi. Rätt ner här. Jag skiter i mannen om jag blir japp alltså. Alla, vi tar den här broilerrum. Fyller den flaske. Klumpho. Jag tror att det är bara en jävla pajas. Menar han. Ska vi säga här radonnivåerna och vattennivåerna ska stämma överens med de som är loggade. Sen tajare. Jävlar, jag tror man är Tors jävla Sonja. Fy fan, det var obehagligt. Jag såg att vi nästan var 666 som tittade på streamen. Kan inte alla bara like to subscribe. Va? Ni skulle väntat så vi såg om det var en tjej. Emil, han hittar likt igen, ja. Mitt förhållande är också för den där, eller? Ja, ni skulle ha väntat. Okej, Dally. Dally, skulle ha väntat väldigt mycket, säger skulle vi ha väntat. Vad stressar du är, Dally? Vi skulle ha väntat med att reporta. Okej, vänta, jag får göra det då. Emil, kan du snälla berätta var liket låg? Det är då i Spaceman. Vad är Spaceman? Vad? Spaceman. Vad? Jag kan inte den här banan. Längst ner till höger. Vem var det där med då? Fiske, Dally och någonting som jag missade. Du kan väl säga vem det var. Thor. Ja, jag var där. Mm. Jag och Björn hade kommit tillsammans och så gick vi ner och så står vi där nere och håller på med den här. Man ska lägga grejer i den jävla lådan. Och sen så kommer Dally, så står vi och tittar lite på henne. Och sen så kommer Emil och sen så kommer Thor. Och då står Dally på en lejon och hugger honom. Nej, nej! Oh, fucking i och med att alla andra som är där vet om att detta hände och du börjar nalla om den jävla shapeshifter, så är det ju du. Nej, för det var ju inte jag. Ja, men du jag visste såg att kroppen gick ner och då sa jag... Ja, jag var där, säger jag. Men det var ju bara en Dally där. Ja, jag säger inte att det var jag som var shapeshifter. Jag säger att det var någon annan som var... Eller för varför skulle någon ha dödat framför 3 pers om de inte var shapeshifter?
Hon har en poäng, hon har en poäng, Fiske. Men, nej, men anledningen att jag rapporterade direkt, det var ju för att jag ville inte ha en dubbelkill. Men vart var Dalli då? Om vi får höra. Hon stod på Björn. Hon stod bredbent över Björn. Jo, men enligt Dalli, vart var Dalli? Men... jag var där, men jag, det var inte jag bara. Vi stod typ fyra på hög. Ah, okay. Dalli menar alltså att det inte var någon som shapeshiftade till henne, utan det var precis, ja, det var ett, ja, det var någon annan, för jag... Och alla vi andra... Alla låter väldigt säkra på att det är Dalli. Jag är inte så säker på att det är Dalli. Tor med kastorna är rätt tyst också. Ja, ja, men jag såg inte. Jag såg bara ett link, även i reporter. Jävla piss alltså. Dalli! Ja, jag är lite lurig den. Jag trodde det var Dalli som loggade ut från Discord. Var det Hampus som anslöt nu till nästa match? Ja, det var jag som anslöt nu. Ja. Fan vilken bra timing det var. Var det? Oh, jävlar, honom får vi sänka. Jävla Hampa, han äter mick till middag. Det var den. Ska jag göra, justera temperatur. Ska logga 117. Okej, vi ska bort till Spiceman via raketen. Då ska jag sänka den jäveln. Bara ge henne så. Vänta. Satans. Sluta. Ja, vi drar Spicy. Vi drar Spicy, bror. Nej! Vem gjorde stänga? Jebani ballett. Niklas? Niklas? Ljus! Vi får trycka på ljusknappen. Spicy semen room. Ladda ner lite uppdrag här, va? Lite tabletter. Är det Fragge som springer runt där? Hallå, jag är admin. Jag gick ut utanför de här slussarna och slån där direkt. Jaha. Jag kan fortfarande inte banan, men... Tryck på tab. Typs. Jo, ja, ja, men jag, fan, jag använder... Jag kommer inte ihåg vad allt heter. Jag kan inte... Nej, men du kan trycka på tab nu också. Gatan. Tryck på tab. Det är en diskussion vi hade i början. Ja, och jag blev så jävla arg på dig igen. Nej, men behandla mig som att jag är en av dina döttrar. Nej, men du är ju långsam, Tobias. Ja, men Emil, han är lätt på brinna. Emil är snabb på den. Han har fan alltså... Försöker du förhålla tid nu, Tobias? Tobias, försöker du få tiden att gå? Eller? Danny och... Nej, jag är engineer. Danny och Oden, var kom ni ifrån? Jag är innocent. Till Spaceman Room. Vi kom från laboratoriet. Mm. Ja, det var ju lägligt. Jag, där uppe så stod ju Tor och Fragge och Fiske och tittade på varandra när ni skannades, va? Mm. Så sprang jag ner. Jag har inte skann, men han klev på den. Så sprang jag ner med EPJ i Specimen. Fiske bredvid mig ett tag också, precis innan det vart. Sen innan jag lämnade så jag Oden och Danny som var i Specimen Room. Det var du som var i Specimen? Ja, okej. För jag bara såg något blått i underkant så, på min skärm när jag stod och laddade ner filer. Så nu kan ju folk, det kan ju vara länge sedan vissa av de här killsen kom, men kvar för min del som inte jag har sett på länge, det är ju Tor och Tapes. Ja. Mm. Jag sprang från laboratory med Teo och fixade ljuset. Och sen sprang jag in i security och kollade kameror. Och där är jag nu. Men Habba var ju med när vi fixade lamporna så ju. Mm, men sen sprang jag in i security och kollade kameror. Och sen så var jag precis i korridoren utanför security. Men är det inte bara Emil då? Det är det inte, Niklas. Jag förstår hur du tänker, men det är inte det. Jaha, okej. Okay, då är det sant. Han sa att det inte var han, Oden, så vi släpper det. Ja, vi släpper det. Vi går vidare nu. Nej, men då är det något annat argument än att det kan vara Emil då. Det kan ju vara att lika vagt, tänker jag. Det kan ju vara att en kill self-report till exempel. Ja, det kan det ha varit, men det var det inte. Och jag har inget annat att försvara mig med. Jag kom ut, jag såg liket, jag rapporterade. Ja. Trevligt, Tim. Va? Ja. Ja, men nu åker ni på den jävla nötten. Men jag frågade ju bara, jävla dumma jävla. Gud, jag frågade lite skämt. Ibland får man ta till. Jävla, man ska inte öppna. Jävla hårda med Teo då. Du är död, du kan inte prata.
Vänta, vänta, va? Okej, det ser ut som Theo, han högg ihjäl den där. Laddar vi upp filerna här, va? Åh, fan vad nice, Seldin. Jag var där i torsdags med La Familia. Med Rebecca och Ada och käka. Riktigt bra. Jag sa till mig själv i efterhand att svartkålen på burgaren är nästan det bästa, enligt mig. Tycker det gör ett jävla lyft. För jävla gott. Kändes höstigt och bra med den. Ingen. Bam, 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 bam. Ja. Fan, fiske var inställt också. Okej. Okay. Såklart. Han stod det var ingen bra. Var? Han var i labb. Det var två i, jag var på admin när den här började tjuta. Det var två i labb, två på vänsterkanten. Jag tror en var typ download och en vad heter de? Asteroids. I labb på vänsterkanten. Nej, det var två stycken på vänsterkanten, två på högerkanten när jag var på admin. Och vad var liket nu? Jag är uppe i labb. Precis när du kommer in i labs. Alltså för raketen. Nej, nästa rum. När lämnar ni varandra, Danny, du och Fiske? Alltså det var ju direkt i början. Jag var inne i communications för att ladda upp filer. Sen så sprang jag upp. Det var mitt sista uppdrag. Så tänkte jag tar och bara myser runt. Och sen så gick den varningsgrejen. Vi satt ju fast tillsammans, jag och Daniel, eller hur? Ja. Och då tänkte jag, nu ryker jag. Men då, för jag tänkte att din röst lät lite suspekt. Men du är nog innocent också. Jag undrar lite på Thor, för Thor kom springandes när det var seismic-grejen, så mötte jag han vid lavan och han sprang söderut. När han ser mig så vänder han. Han skulle ju kunna ha gjort en vänt från labbet. Så han ser mig, vänder norrut, ser att jag springer upp och tar seismic och låtsas. Då, om han skulle vara en impostor, låtsas vara så här. Ja, jag hänger med. Men han sprang neråt när larmet gick. Hur länge höll tape så gjorde ni ihop då? Nej, jag stod bara när det stängdes till communication och där du var där under. Jag stod bara utanför och kollade. Och vi mötte bara på varandra, sen sprang jag iväg. Det är det jag har sett av Niklas och Tabes grejen också. Så ingen har hängt med Fragge heller? Jag har också sprungit själv och Thor har sprungit själv. Mm. Men Thor, vart kom du ifrån när jag mötte dig då? Jag var ju och gjorde lava-grejen. Och sen så sprang jag neråt, precis som du sa, för jag skulle in sidan om office. Och sen gick ju reaktorn. Och följde med. Nej, reaktorn har gått långt innan dess. Ja, men då kör jag på Thor den. Jag är lite suspekt på Tabe, så Fragge också. Jag är färdig med min, så jag står bara vid admin och Fragge. Admin och Vitals. Nice. Hej, det var Theo. Det var jag som dödade i början. Jag hann inte döda en enda person. Nej. Alla bara varför trodde de såg mig. Hade inte vi någon sån här mutual överenskommelse som har dödat två? Du är där, ja precis. Sjukt att du inte var Dally. Men Dally var ändå buse. Åh nej. Det där är det största som finns. Men hon sa ju, det här gick fort. Nej, det gick fort. Måste vänta ju. Det gick för fort. Alltså fan. Jag måste pissa med kuken. Vänta, två sekunder. Vad ska du göra annars? Men jag försökte skydda Thor, för jag trodde att alla såg Thor göra det. Och då tänkte jag slänga ut idén att det kanske är en shapeshifter. Och alla bara, så det var du! Alltså, så söt att Thor har med sig en kassler med ananas skiva på. Ja. Gott. Det enda, alltså när Lisa börjar... Det finns en shop utanför vad man kan köpa grejer i. Ja, men det finns väl... Ja, visst gör det. Men man kan inte köpa här i? Nej, det är ju bara de packsen. Gipsen. Måste ju köpa slaskkepsen nu. Ja. Woo! Fy fan vad folk inte fattade, eller inte ville fatta vad du menade, Dally. Nej,
Men ja, jag förstår att trodde man att man såg mig och att jag sen liksom sprang in och sa det var en shapeshift utan att ja. Ja, det enda vi jag kände var jag är så i helvete trött på ditt jävla tjatande. Stackars mig alltså. Jag är så i helvete trött på. Ja, alla tycker det. Jävla tjatande. Ja. Hampus, vill du vara med nu? Ja, men det finns en rumskod, du kan skriva in där i rumskoden. Han kommer inte re ut detta utan att ni berättar för han vad han ska trycka. Jag fattar. Enter code. Det såg jag nu. Jag hittar dock inte koden. Jag har taggat dig där i kanalen. Nej, som sagt, ja. Ni måste då trycka i programmet där du ser att du har notis där Theo har skickat till dig. Jag har också skrivit till dig på DM allting vad du ska göra, men du kan inte, kan inte du heta Härsurf Hampe? För du gör riktigt bra reklam för er podd. Funkar inte Big Floppy då? Skriver han ju här i chatten. Men det är ingen som kallar dig för Big Floppy. Ja, det är exakt. Jag tycker du ska heta Hampe eller något sånt i spelet och på Discord så alla vet vem som är du. Ja, om de bara hade skrivit allt detta till dig innan. Men det är bara Björn Grizzly, en lejon som har sån jobbigt mitt emellan namn, en lejon. En kommentar. Jobbar det var du väldigt på svårt SL eller? Och visualisera när Dalli skulle berätta vad som hade hänt för en som inte var där. Jag tror det var två stycken som inte förstod. Det var du och Tobias. Ja, faktiskt. Alla andra var helt med på vad hon menar, men... Ja, men jag blev också lite förvirrad, för hon hade inte heller riktigt pratat klart förrän alla ni som var i rummet bara hebbe, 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 hebbe. Ja, hebbe. Ja, men det var bara så jävla konstigt. Jag fattade inte heller först vad det var att ni menade att jag trodde att det var jag själv som shapeshiftade. Så jag blev också jävligt förvirrad över varför alla hoppade på mig plötsligt. Ja, det var någon som slängde in det. Ja, men det var ju du som döda. Kolla, här kommer herr Hampe. Vem har gjort sitt namn? Har du precis varit och påtat i trädgården? Ja, jag heter Peter. Han har potatis. Kolla, här kommer den jävla potatissäcken. Herr Hampe också. Ska vi ha en, två eller tre imposters nu? Alltså, kanske det är dags för tre. Många och döda, ja. Höja killcoolan i så fall kanske. Ska jag få skurk? Jag vill vara skurk alltså. Vi kör vidare på den här banan eller? Men det kan vi. Ja, kör det. Nu är killcoolen 17,5 och vi har tre imposters. Alltså vi får jävligt smäckande. Lycka till och välkommen här, Sof Hampe. Kallar någon för tjocke. Som inte är tjock. Do your tasks. Mögail. Ja, bra där Julia. Likes magneten som vi kallar dig. Jaga likes. Vi måste komma upp i 400 nu. Och om man beställer på slash.gg idag, ikväll, i natt kanske, tidigt imorgon bitti, så lovar jag er att paketet kommer skickas imorgon. Hur är det denna funkar? Oh my god. Jag hittar en brun. Nere i weapons. Så. Brunkorv. Jag har medical sommarkampen. Stances. Jag kollar på den, så jag gick ut. Nästa lördag. Kunde jag typ inte trycka på den igen när jag var ute på ett tag. Den har batteri. Jaha, vart fyller jag på det då? Det är solceller. Du har, på ryggsäcken har du några solceller, så du fyller på sig av sig själv. Ah, okej. Okay, cool. Får man väl kolla Pornhub någonstans. Men fan, ja. Det var någon som jag såg i alla fall bredvid mig när jag höll på. Gick förbi, ja, alltså allt jag vet är att jag ska... Tim! Du gjorde den här längst i mitten där nere direkt, den lilla Tesla-coilen. Den labyrinten. Ja, där ska man gå igenom en labyrint. Kan du förklara hur du gick i labyrinten där? Har alla samma? Alla har samma, okay. Jag har kollat upp det. Då ska du få höra. Jag gick neråt, så gick jag höger, så gick jag upp, och så gick jag ner, så gick jag höger, sen gick jag upp, vänster, upp, höger, hela vägen till höger, sen ner. Stämmer.
Han är inte imposter. Alltså jag är clearad nu. Emil, och clear, Emil och Tim är superclear. Japp. Okej. Okay. Den var rätt lång, vill jag bara säga. Jaha, men vad var det på riktigt? Hände det där precis? Eller? Han har frågat här bara. Jag skulle till tanka, fylla min Jerrycan. Mötte jag Dally, så det måste varit någon shapeshifter. Men fan har frågat dig? Han har blivit dödad. Eftersom hon var död, kärre till weapons. Det var så Dally som dödade Dally. Jag var med Härsurf Hampe uppe vid laboratoriet och tittade på planeter. Det stämmer. Mm. Och jag stod vid Electrical och väntade på att ljuset skulle slockna, men det gjorde det aldrig. Jag hängde med Hampe. Vi skulle ner till specimen. Rashi, ska jag svänga lite på höfterna? Ska jag bara ställa mig och svänga lite på höfterna? 666 som tittar. Det är 500 nu, ska svänga lite på höfterna. Bara lite så här. Trötta rösten. Jag vet inte, säg vad det var. Jag ska vi rösta på varandra, eller? Får vi nästan göra det om det är du och jag ju. Ja, fan. Ja. Nej! Vad är det? Alltså, det är jag! Det var inte jag, Theo. Inte jag heller, jag bara ställer en fråga, förlåt. Fy fan, Jenny, Julia, Juni bara glider av stolarna nu, alltså. Fy fan. Rena jävla tsunami, alltså. Vem fan var det som dödade mig? Det var ju Emil. Var är den lilla råttan? Lilla jävla råttan är, alltså. Anton, du får lägga dig på rygg med en 20 i munnen så ska jag ta den med skinkorna. Där ligger Emil död. Okej. Fan bara 423 som lämnar. Va? Jag rapporterar genom dörren till borren, även känd som raketen. Borren, raketen. Jag såg ju dig i slutet, vars var det sen? Men du hittade ju den precis efter, för jag kollade på min jävla medical chart och då hade en grön försvunnit ju. Ja, så från det att jag tittade på vitals sprang upp dit, så hade det gul dött. Men jag vet inte vilken kropp det var eftersom det var genom dörren. Du rapporterar gul. Rapporterar gul? Ja. Okej, så han måste ha dött nyss. Det måste han, för jag mötte honom. För han sprang upp från specimen och vi möttes i slussen. Han sprang ut mot medical där och jag sprang neråt. Sen så just måste fan, du hitta där jag sökt honom. Men vilka andra är i labs nu? För det var tre stycken där när jag sprang från admin. Just det, var släkt när jag sprang igenom så jag vet inte fan vilka där var. Men jag mötte ett par stycken och sen mötte jag Oden vid slussen. Jag blev livrädd för Björn för när lamporna slocknade och jag var på väg till vänster så sprang Björn till höger. Mot specimen. Jag var i precis samma situation. Och då sprang jag och Habba i mörkret och skrek. Och ja, men det var det jag tror jag mötte helt enkelt. Och sen när det var när jag sprang in i slussen sen. Vem var det som kom in i slussen med mig? Det var jag sprang med dig, Tim. Ja, för då mötte vi Oden, då stack han ut. Ja, det måste ha varit Oden. För jag minns att jag sett honom, men jag kommer inte på det för nu. Ja, det var det precis efter jag mötte honom när jag sprang ner i specimen. Ja, för han låg uppe vid borren, så är det nu. Ja. Så då är det ju inte Björn. Nej. Vilken är borren? Till vänster om laboratory. Raketen. Jag fattar ingenting där. Lilla rummet till vänster om laboratory. Alltså, fan vad du får okay, Tim snacka. Brukar Tim snacka så här mycket? Ja. Alltså, alltid. Varje situation. Är du god, Tim? Ja. Men Thor, han säger ingenting som vanligt så det är väl han igen. Han har inte dödat Oden i alla fall. Medie, han har inte vad han berättar vad han har varit.
Ja, jag var Kems. Vid admin table, jag kom ner från Space Bankers. Ja, men kolla. Jag har varit vid admin table, du har inte jag fick 1,5 sekund på mig att säga vad jag har gjort. Och jag får 2 röster på mig. Yeah. Det var alldeles för få. Då ska vi se. Vem fan är... Vem fan är det? Vem är det? Niklas följer efter Meddy. Dalli och Teo på Fan, det är snack om helikoptrar och grejer här. Vi 500 likes och 600 likes. Det känns... Vad är det för slags... till stönet där. Vad är det för material man gör helikopter med? Ja, man får göra. Men va? Jag kommer ut från specimen längst ner söder och där i admin ligger Tabes naken. Varför gjorde du inte alla dina tasks i specimen först, Tim? Jag hade bara ett. Okej. Okay. Hampe? Ja. Här är du nu? Jag är precis utanför Electrical. Ja, vi hade en timme med oss. Ja, visst hade vi det. Ja. Var var du, Björn? Men jag var nere i specimen. Jag håller på andra gången på med den här liksom följa John. Men Habba, du kom ju in. Det måste vara du som kom in från specimen. Ja, jag ser dig i specimen. Från vänstersidan. Jag och Tim sprang från vänstersidan in där. Jag ställde mig och fixade, sen kom du och då var Tim borta, så det var han ute och hittade tapes. Men då måste du vara med i eller Tor då? Eller båda? Enda... Ja, precis. Nej, jag var på väg att göra min sista task som är scan. Så om någon annan har scan så kan jag visa att det inte är... Ja, nej, lite säga. Jag vet inte. Men Tor stack ju så fort domaren blåste i pipan, nu stack han ju söderut först. Jävlar vad sprang. Ja, han och Hampe sprang jag med där i början. Slamp. Bytte du shapeshifter till Tim sen eller? Ska bara vara på. Nej, det gjorde jag inte. Jag har inte så mycket mer. Jag har inte så mycket mer att gå på än att Tor stack och ni vad fan. Det är tyst. Det är grej i Hampe också. Sitter och tumpar och så. Jag slänger ut lite krokar i chatten. Fan vad kul att se. Någon annan som har. Alltså vi måste ju rösta. Det är en vanlig bakad potatis. Fast vi röstar inte på 7 va? Det är en hel rätt. Jag ser en meter om man är 3 imposters eller? Det måste vara det, eller? Han sa ingenting, lilla skinkan. Ja, jag fan har nicken uppfälld. Helvete också. Ja. Knock. Jo, det har jag. Jag lovar. Kolla. Jävlar. Emil, ska jag köra Arboga-challenge igen om det blir 880 8 likes på streamen. Den är sjuk. Emil, han bara sitter själv på kontoret och bara klämmer 3 avbågar en fredag. Arbågar. Känns som ett konstigt plural. Arbågas. Och så står jag i bakgrunden och gör helikoptern i 5 minuter. Det jobbiga med Arboga och helikopter-challenge är ju att filén inte ska vara marinerad man syr under 5 minuter, utan det ska bara vara lite så blötlagd. Så att den inte är jag, på spett kom från office, början. Sprang upp till laboratoriet, mötte Björn där. Så tänkte jag ta en liten kik där inne vid scannern och där låg ett lik. Vem var det som vid medscan? Yes. Hampe, var det du som stod precis innan luftslussen nu? Precis innan du rapporterade då? Ja, precis. Okay. För jag var på väg upp från specimen där. Låg liket ända inne vid medscannen? Nej, inte ända inne. Men nej, för det kan du knappast ha hunnit. Men ni var 3 som var i specimen när det var mörkt. En bit innan det var mörkt. Habba och jag och Fragge var i slussen samtidigt. Habba sprang neråt, jag och Fragge sprang uppåt.
Vi båda springer utåt, men Fragge vänder och springer tillbaka in. Jag möter Hampe in, tänker okej, okay, jag springer tillbaka och kollar läget. Hinner inte ner för att då rapporterar Hampe Fragge. Och så tyckte jag att det ser ut som att vänten där vid toalettbåset small till. Jag skulle egentligen säga att det var Hampe, men eftersom jag såg honom och såg vänten så vet jag fan. Men jag såg ju, alltså var det du Björn som sprang utanför den här borren till höger mot Lämntor nu mot slutet? Exakt, jag sprang tillbaka för jag hade precis sprungit ut på andra hållet. Men när jag mötte Hampe så vände jag och sprang efter honom. Men har inte liksom, har inte detta redan foreshadowats i förra avsnittet av den här diskussionen? Att det var någon som bjöd in till möte i skannern? Nu har någon kommit till det mötet och den personen som bjöd in har varit tyst ända sedan vi började prata här nu. Jag skulle visa att jag, Habba och Fragge var nere i specimen och jag försökte visa med mina fina 360 moves att vi skulle gå upp till scannern. Så jag gick upp dit, det var ingen som ville följa med mig. Så sprang jag ut vänster. Och sen alltså, såg någon som dör. Jag tror ju att Fragge var nyfiken på medis erbjudande. Jag tror inte, ja. Nej. Det, ja, det måste, nej, det måste vara. Jag tänder i alla fall lampan om ni undrar. Yay! Yes. Gud är det! Alltså jag dödade typ 40 stycken. Kom igen! Du dödade mig varenda gång jag spelade. Du dödade mig hela tiden. Jag dödade nog 4-5 stycken. Vilka var det den här runden nu då som var imposter? Det var Fiske och Tor. Nej men det var Fiske! Ja! Det var absolut Fiske. Ja, det var det inte. Det var så jävla skit här var jag åker. Ja men Arboga-challenge, alltså det är för mig, jag klarar inte av att dricka ölen. Alltså den är extremt enig. Det var jag som dödade tapes. Men var inte det bara på röstläget som folk röstade på Fiske då? Vi har blandat grog på. Nu har han röst igen. Typ så smakar det. Nej, jag ställer bara frågan till vad någon annan som påpekar din röst. Överhuvudtaget. Jag dödade nog Niklas också. Tror jag. Jag kan ändå gilla Hampus att vi möter varandra i en sån situation. Men ingen börjar kasta skit. Kung, alltså. Nej, jag kan säga att jag vanlig öl, alltså det är inget. Nej. men det viktiga där är att vi gjorde inte det. Nej. Jag blev ju lite skeptisk på dig för. Men ja. Hade du börjat kasta skit hade jag kastat tillbaka. Sen är det fan lägg där. Hade vi kört den så vi ser om du blir imposter. Trippel. Vi får rätt på färgerna igen här nu. Challenge. Typ så här. Vad vill ni göra? Ja, alltså, ibland finns det vissa som blir brun nu istället. Typ 14%. Vad ska jag... Det är ju någon som kommer in före i lobbyn som byter färg. Ja. Så blir det... Vad ska jag ha på färg? Jag kan ha rosa så länge ni kommer ihåg att jag är så. Sån hade man kunnat dricka, för det är faktiskt rosa gott. Jag är rosa tanter. Eller nöjda. Nej, extremt äcklig. Men jag är för fan mörkröd igen. Mörkröd led om någon vill. Ja, skitsamma. Vi kör bara. Smaken är absolut äckligast. Använd gärna creator code tape som ni ska köpa V-Bucks i Fortnite. Yeah. Oj! V-Bucks alltså. Det var fan en del. Det uttalas V-Bucks på svenska. V-Bucks. Köp med Fortnite. V-Bucks. Kill und sabotage. Sabotage. Ja, det är ingen som ska kniva oss. Reset seismic stabilizers. Vad machst du? Yes. Det blir bra. Sådan där. Vi ska se. Vi ska göra döda någon. Timmar vi där. Ska se om vi kan liksom hjälpa där på något vis. Det är jag som tittar Tim. Det är kanske sämre för honom man ser. Man ser. Man svär och man lär. Thank you.
tiden. Åh nej. Åh jävlar. Åh jävlar. Snabbt, vem såg Hampe senast? Jag såg honom för jättelänge sedan när han var i anslutning till den där som någon säger han tror är en borr. Jag såg honom i Weapons. Jag stod och glömde på honom en liten stund. Sist jag såg honom var han i Admin. Pratar du om fyrverkeripjäsen, Emil? Ja, men precis. Jättebilden. Men det var innan ljuset gick som jag såg honom i Admin. Ja. Jag var länge är det någon som är jätte, alltså med någon annan nu? Exakt nu. Inte nu, senast för typ 5 sekunder sedan så var jag med Tim uppe i Admin. Men nu. Ja, okay. För att Hampe dog liksom för någon sekund sedan, för jag kollade Virals precis. Tor. Och sprang och letade för att Meddy och Tor har varit död länge. Meddy dog för någon 30 sekunder sedan eller någonting. Och Hampe dog precis nu. Så det var därför... Så men alltså Fragge, varför när du sprang upp till den här reaktor tjuta hejsan upp till höger, ja. Varför gjorde du inte den? Jag gjorde den ju. Jag var först på. Fast när jag kom upp till den så kunde jag ju trycka Anton på den. Anton hade man kan alltså spilt mjölk. Hålla handen där, Fragge. Ja, men vart är liket som Dally hittade för det första? Det har vi inte pratat om. Jag hittade Meddy precis mellan mjölk. Canisters och hjulen där. Mjölke. Timpo står uppe i O2. Så han är i närheten. Stämmer. Och någon annan var där inne med mig. Men jag tror att den precis kom dit. Jag kom precis uppifrån. Jag som tände lamporna. Ja. Jag är lite... Jag vill bara slänga ut en rolig grej. För jag har tagit en imposter på det här. Snälla, ta inte mig nu. Skicka inte mig. Nej, men det här, du är vittne här nu. Dally gjorde en rolig grej när det... Just innan larmet gick. Det var den här, ni vet, de står still. En imposter står till. Trycker igång en emergency. Och sen börjar de röra sig direkt. Larmet går. Jag har alltid uppe den och rör mig samtidigt om jag hade gjort det. Så att jag tyckte också Dally stod lite väl länge när hon blev scannad. PPJ stod jättekort på medscan. Men jag trollar ju det, jag har ju inte ens det. Men vad fan? Alltså nu jävlar! Man måste få prata. Vad hela helvete har jag gjort? Jag är ju för fan scientist, det skulle jag kunna se när folk dog. Ja, nu går jag hem. Hon kokar. Fan, hon pratar mycket. Hon är alldeles tyst alltså. Emil, han är helt tum i den norra regionen här. Stänger in dem där. What the fuck? Huh? Who is... Jag hittar Tors Kassler. Jävla piss också. Jag såg att Habba dödade Tapes och sen var både Habba och Tapes döda. Jävla piss. Men jag träffade just på Danny i Labs och så får jag upp reportknappen och så hinner det bli lights går och jag ser inget lik och så sen hittar i Labs? Björn. Jag är inte i Labs. Nej, jag är där inte. Kan vi börja. Du... Okej, okay. Men då var, det var en Danny... Danny var i Labs, i alla fall. Det såg jag. Det var allt jag såg. Då är det och så var det en reportklassman. Då finns det ett två Danny. Helt är exakt. Ett Danny, tack. Det var bra. Så att en Habba sprang ut ur Weapons precis när Tapes låg i dörrhålet där, när ljuset var släckt. Kunde vi ha två shapeshifters? Du tror inte att den personen som hade shapeshiftat Habba tog livet av sig eller att det var riktigt Habba på riktigt? Fan, jag har inte ens tänkt så långt. Jag vet inte vad jag tror längre. Ja, jag gillar ju inte att Fragge inte försöker lösa någonting och att Danny pratar mer om man brukar göra.
Vad har jag sagt? Två ord. Jag sa bara det, Fragget. Ta det lugnt. Lugna ner dig. Ja, men så fort andas. Du säger något så skickas det, men... Ja, men det, det funkar inte. Fiskar han... Fiskar nej, men jag kan inte säga ja, så mycket. Jag har varit själv typ hela... Ja, okej. Okay, för man du får, brukar ändå vara lite man delaktig. Man får ett påstående mot sig. Säger någonting och så... Han är skum. Blir man nämlig mening av Emil här? Eller så har man ingenting att säga, så eller, kommer någon som Niklas nu. Du är Teo väldigt tyst. Man har alltid men något Danny, att säga, Teo. Danny, vart var du? Om det inte var du uppe i labs vid ett lik där, och vart var du då? Ja, utanför liksom office där man tar temperaturen på grejer. Lavan liksom. Och vart kom du ifrån innan dess? Ja, men jag kom från office. Ja, men där var ju jag. Jag var ju i office. Du sa ju precis labs upp. Ju. Ja, okay. Men jag gick office upp. Ja, jag röstar på Danny, han försöker få hinna tid här nu. Ja, det känns konstigt. Jag gick hela den vägen du beskriver, Danny. Och jag ja, då har du missat mig specimen. Helt enkelt. Nej, Danny. Du sa ju precis att ljuset var släckt. Detta här är ju fel, alltså. Danny, det är inte det minsta. Ja, jävlar vad graspingens fras nu. Ja. För hjälpa Teo här nu, ska vi se. Ska vi se. Niklas kommer inte in där. Klipp honom Teo. Ljuset där. Nu har du chansen. Där bra. En till. Ni är fyra electrical och en O2. Jag står på admin. Ja, men det är fiske. Det var först av att fiske, va? Ja. Han låg precis utanför efter lamporna var fixade. Och han gjorde sitt trick som jag såg som ett spöke förra rundan, eller förra rundan var. Han släcker lyset och så står han på lyset utan att fixa det och vänta på att någon ska komma. Vad snackar han nu? Han var jättetydlig. Jättetydlig var han. Vad bra att jag bara står och jag fixade ju för fan lampan. Nej, det gjorde jag. Och då var det första gången. Det var första gången. Jag säger bara att jag såg att du gjorde det som imposter. När jag var spöke såg jag det en gång. Så det kunde ha varit att du gjorde det nu. Men jag såg Tim och Björn nu. Jag såg inte fiske i slutet när någon var död. När Emil var död. Nej, men vadå? Det kan väl knappast... Lyset kan knappast vara släckt två gånger väl nu? Det var det i början. Jo, det var i början. Okej, okay, Björn är skum. Ja, precis. När rundan gick igång. Ja. Och då liksom... Jag fixade en grej och så sprang jag upp dit och då stod fiske där och dörren stängdes just innan jag skulle kunna komma in dit och så fixade han lyset. Sen vart det hela den här dansen med Tim. Men då är det Björn, fiske då? Fiske. Jag tror att det är fiske för jag såg er två. Och Fragge står på admin. Yes. Yes. Ja, vad väntar vi på? Försvarstal eller? Ja, jag tror det. Låter lite trött, tror jag. Ja, jag har inte mördat, men... Men om det inte är fiske, då? Ja, vad såg du? För det var ändå vi fyra som var sprang där. Jag är nära vi O2. Alltså, jag har inte sett... Men Tim och jag var ju inne i Electrical och kommer upp. Och Oden kommer från höger och liket låg ändå liksom lite till vänster. Det känns jättekonstigt, det skulle vara någon annan. Och så faller Oden backtrace att sina steps liksom. Ja, vi sprang ju runt som fan i yra höns där fan fiske. Du kan ju inte bara säga jag såg ingenting. Men, om jag inte har sett någon som är död. Nej, men vad såg du innan Emil dog? Vad såg du då? Alla sprang runt då. Ja, det gjorde du. Mm.
Ja, precis. Det har blivit lite för mycket imposter för Theo för att vi ska hålla hela vägen ut liksom. Se hur vi kan hjälpa Tim här. På vilken vis. Varför är den grön? Det här kommer bli lite jobbigt alltså. Vad finns det mer för sådana man kan göra? Det är den där, ja. Det är nästan så vi får köra en sån istället. Där är det stängt där. Jag såg att han är nummerad. Nu ska vi se här. Vem av er var det? Vad har du sett? Ja, vad är det som har hänt? Jag har bara sett att en person dör. Du har hittat ett lik ens, va? Nej, jag ser bara på Vitals att någon dör precis och så springer jag och trycker på knappen. Det var väl ganska dumt att göra. Du hovrar i admin bara hela tiden nu, eller? Ja, eller är du scientist? Jag sprang ner för att kolla när någon dör. Men då, ja, det är supersvårt. Ja. Så att, men i förra killen så var det ju inte fiskad, för då hade matchen varit slut. Och ni vet ju inte, eftersom jag var ju på ett annat ställe, men jag trycker ju nu också. Men så jag vet ju att det är någon av er två. Men ja, Oden, det är en skön vetskap att ha. Det är så jag tänker. Oden tryckte ut Danny. Så att jag vet inte, det, för mig känns det som att det är Tim, men jag vet inte. Du menar att Oden var inblandad i Dannys förfall? Ja. Och att det var Danny? Det misstänker jag, eftersom att det inte mördades snabbare. Men står du bara i admin? Du gör ingenting. Du är... Jag är färdig. Du är färdig, du är inte scientist. Du står bara i admin. Men yes. är det någon som har sett en lejon? Nej, vi är väl så få nu, Tim, så vi springer bara runt själv. Tim, du och jag löste ju lights. Och sen kom lejon upp till oss. Det var då jag sprang ner. Så att om någonting så är du närmast honom. Ja, då var jag nära honom. Ja. Sen har vi skilts åt. Ja. Men vad gjorde den då? I det här vattenhjulen och soprummet. Vattenhjulen, boiler room. Det är ni som ska övertala... Övertala dig, eftersom du är oskyldig liksom. Va? Vi ska övertala dig eftersom du är oskyldig. Yes. Ja, så Fragge var inte nära när Emil dog. Nej. Det var jag och Tim som var nära när Emil dog, så jag måste ju rösta på dig, Tim. Det är det enda jag har. Har ni klart? Snyggt, Fragge! Bra! Alltså 100% win rate, John. Tim, hade du också dratt en kille, hade vi ju fan vunnit. Ja, jag vet. Men det var ju tre, de var inte bara två. Ja, men Tim också? Jo, jag mördade en. Hade en till dött så hade vi ju vunnit. Men Fiske, visst gjorde du samma sak? Du stod där på lights och väntade. Ja, du har räknat fel. Alltså, var ärliga. Röstade ni ut mig för att jag pratade för mycket? Jävla gaggande. Era jävla. Ja, men det var så. Ja. Var just... Men du måste ha med dig att vi var tre imposters som bara valde första bästa där. Och du åkte på fyra röster, så det var bara en som var vilse och tre. Men jag röstade inte ens på dig. Vilka var mördare? Tim, Danny, Fiske. Det var Fiske. Ja. Ah, bra då. Fiske, han gjorde så jävla mycket konstiga grejer där. Hur många var det kvar, Fiske, då när du döda? Då var det tre stycken plus du och jag. Nej, fyra plus du och jag. Så hade vi tagit, hade och sen tre gånger. Ja, ni skulle lägga på där. Jag vill inte höra med. Men du är så söt ju. Satt och blev så jävla triggad. Jag vill inte höra med, nu har jag gjort bort mig. Jag är skämt. Danny, var det lite stirret när du tittade på det här? Du känns så mycket på hela kvällen. Ja, jag blev irriterad. Jag blev lite förvånad där. Fan vad det är jobbigt när man röstar ut en som Fiske där och så har man rätt, för så är det en till i samma situation som också är. Jävlar, vi är 740 som tittar. Vi var lugna, du och jag.
Oj, ja, då tänkte jag att du var ju lugn, eftersom det var ju fiske. Ska vi inte komma upp till 800? Och sen så är det liksom 500 likes. Yes, bara rätt. Ja, men vet dags ni vad? Att klämma en Bartil. Fy fan, ändå gott. Ja, men gör det. Tack för det. Gör vi det. Bra, win ratio. Bra spelat, hörni. Kan inte Dally berätta hur hon egentligen känner? Anna, gå och träna lite FIFA nu. Alltså, jag har lugnat ner mig. Jag kan se att jag kanske blev lite arg. Men jag tycker också att jag hade ingen rätt av utrustning. Men, absolut. Kommer vi du låter verkligen som att du är lugn. Vad skönt. Hon sa att hon inte var arg, men då går vi vidare. Ska vi lira? Det var bra. Okej, let's go. New game, new me allihopa. Nu kör vi. Yay. Jävlar vad obehagligt. New game, new me. Ah, vilket jävla enga gäng. Men kommer vi upp i 600 likes, så lovar jag att jag visar brösten och får streamen nertagen. Jag visar alltså min hylla om vi kommer upp i 600 likes. Det vill säga en hylla. Mirakuløse cirkler av lys, som det kallas på dansk. Och så ska vi se till att döda Emil här nu också. O2 låg han i. Jag vet inte om det var... Jag tror det var Habba. Det var Habba. Ja, Emil. Alltid han. Jag måste ha reportat 90% av alla korpser. Ja, det är kul att du för statistik med det, Joko. Nej, men jag vet vem det var som gjorde det. Jo! Ja, det var Niklas. Aj då, Niklas. Oden! Får jag bara säga en sak? Jag har typ inte hört Danny prata på hela kvällen. Kan inte du bara berätta vad du har gjort den här rundan lite stund? Absolut, men jag får inte säga för mycket för då kommer jag bli utskickad av Emil. Jag var i dropship, gjorde det uppdraget. Sen har jag sprungit ner typ vid weapons, hovrat där lite utanför boiler, spanat lite där. Jag har bara kollat än så länge, inte gjort så jättemycket tasks, utan bara gjort dropship-uppdraget. Okej, så vi skickar Danny eller? Ja, det är riktigt hell på att han börjar med att ta på sig offerkoftan innan han börjar prata. Men det är Niklas var det. Men varför är det orden? Förlåt. För att jag såg han hoppa ner i vänten och att jag kan hoppa ner i vänten för att jag är sån engineer. Så att, jag tror inte vi kör med mer än en engineer, va? Engineer, nej. Ja. Nej. Men, det kan vara två engineers. Kan du det? Ja. Kan men jag... 70% chans på två, va? Jag är inte engineer. Så jag kan inte hoppa events. Men det var inte jag i alla fall. När rapporten kom in stod jag i communications. Ja. Ja, ni behöver inte rösta ut orden nu. Men ni kan ha det med er. Att det är Niklas. Vi har ju shapeshifters. Man kan ju skriva en liten anteckningsblock. Det var ju så jävla snabbt dock. Har du bara block? Tim, körde med du block? Kan väl intyga att jag stod i electrical inlåst? Ja, du gör alltid så konstiga saker. Så det gjorde du. Bara så alla vet, jag var inlåst i Electrical hela rundan. Jaha. Oj då. Varje gång Emil säger ett namn så åker den personen. Det är ju... Jag såg ju han. Kom vi inte överens om att... Ja, men vi har ju shapeshifters. Kom vi inte överens om att vi bara ska göra notis i anteckningsblocket? Jo, jag röstar inte på dig. Folk gillar kanske inte dig, Niklas. Det var taskigt sagt. Folk är ju taskiga. Vad i helvete? Ska du hälla ut min flaska? Jag är ju engineer. Kommer jag på.
Jaha, kul att du också så, är med. Så det är väl bara en ingenjör? Då måste nej, ju de vara... sa ju att det var chans till två. Hej, ingenjörkompis, läget? Oh. Skip. Ja, men förlåt, ursäkta mig. Skickar vi med det, eller då? Jag ska aldrig trycka på knappen igen, jag lovar. Nej, men, ja, man måste kunna försvara sig när man trycker på den jävla knappen. Låter som en kall dieselmotor. Engineer. Men vad är det? 0,7 gånger 0,7 då sannolikhet att det blir två engineers. Alltså. Så det är ändå... Vi fick varsin röst med det också. Ska man börja igen? Ska man börja jobba igen? Sus. Lisa Dali. Jag ska bara följa efter henne. Hoovra. Det där är den man ställer åt den. Den där ska vi leta rätt på planeten. Har ljuset gått ut? Koms har blivit sabotage. Communications, vi ska in och fixa den så att säga. Upp med den. Zitt. O2. That's not O2. Gotta fix this shit. Ljusen har gått ut. Vi måste fixa. Nu måste jag byggt på mitt lilla förtroendekapital här ändå, kan jag ju tycka. Ligger någon död här? Nej, det gör det inte. Kanske kan stänga den. Har vi någon här? Nej. Kan vi springa ner här? Stänger den. Va? Vi kör så. Äntligen. Äntligen. I specimen room från... ja, jag kom från laboratoriehållet och hittade honom där. Vem? Vänta, förlåt. Vem? Jag kommer inte ihåg vem då. Vem hittade du? Jag hittade Theo, förlåt. Fiskeflyg. Okej. Okay. Det är han som syntes på skärmen liksom. Ja, jag glömde så fort jag kom in. Alltså, jag har fått springa och gömma mig längst upp till vänster. För att? För Danny hängde över min axel, stod helt blixtstilla bakom mig och jag kunde känna hans odör. Han luktar blod, kan jag säga. Nock. Menar du när du stod och fixade communication? Ja, jag är så rädd för Danny, kan jag säga. Så jag har sprungit längst upp till vänster och gömt mig. Är du klar med din test, Emil? Nej. Jag har en kvar. Eller två. Ja, men det, jag tyckte att du skulle så, köra igång reaktorn så du bara kunde gå fram och hugga första bästa med näven. Nej, jag ställde mig där uppe för att gömma mig från Danny. Jaha, och ni andra då? Tor springer tyst som vanligt. Funkar micken? Ja, den är nerfälld och jag var i office för stunden. Uppifrån laboratory när lava-grejen. Office. Ska vi gå på oddsen så har vi... Vad var den senaste tasken du gjorde, Tor? Va? Vad var den senaste tasken du gjorde? Lava-grejen. Jaha, förlåt. Eller den höja temperaturen. Vilket gradantal stod den på? 315. Rent statistiskt sett så har Hampe aldrig varit imposter, så det kan ju faktiskt vara Hampe. Nej, vad var Hampe, det var då? Dålig. Nej, nu försöker du bara slänga någon under bussen, tycker jag. Jag har gjort färdigt alla mina tas. Det är jätteofta. Men vad var du?
Hampe har aldrig varit imposter och snackar om. Nej, men det är jätteofta. Han spelar det i förhåll vad man har varit. Ja, det känns så är det en klassisk medioker att skylla ifrån sig, eller? Ja. Säg inte så dum grej så skickar vi dig. Nej, precis. Var var med dig nu då, sa han. Men jag har ju redan visat att jag är engineer. Det borde ju vara jättedumt om... Ja, jag vet inte. Fan, måste vi rösta någon? Jag röstar på... Du måste aldrig göra någonting. Men jag röstar på Danny för ren magkänsla. Hampe fick två. Jaha. Men det är det jag menar. Jag tror det är två imposters kvar och han försökt slänga Hampe under bussen för att de skulle koordinera honom. Jag har aldrig varit så rädd som när Danny stod bakom mig. Okej, vad ska Thor göra nu då? Vi måste få lite splittring på gänget här. Jag hittar Tim, han är död! Security. Någon har dräpt han, det ser ut som de har vridit nacken av han. Tatt hans späda nacke och vridit den lite. Jag tror att han sprang dit. Vart är Thor? Utanför communications, precis utanför dörren. Communications? Ja, kolla tasksen hörni, kolla tasksen. Precis dit. Vad var du innan det? Vad är weapons? Varför är du så förvånad? För jag är ledsen. Det var hemskt rent för allting. Jag och Hampe har varit inne i weapons ett tag nu. Thor var inte där. Jag såg honom inte utanför. Det är Thor eller EP. Jag stod ju och kampade utanför weapons. Men rösta Thor först, så tar vi EP i nästa. Du ska ge Hampe fan i mig, Dali. Jobbiga är nu att om vi inte vinner nu, det är inte jag. Så att... Men det gör det. Hey. Ah, vilka var det? Ja, Danny och Jordan, va? Danny är så äcklig när du stod med. Jag var inte imposter denna runda, nej. Var du inte? Va? Nej, jag var inte imposter. Vem var den tredje då? Jo, det var han. Jag ser inte honom här bland Victory. Han står inte här, hans gubbe. Han var imposter. Mm. Ja, jag tänkte väl det. Men alltså, jävla... Ja, förlåt, Niklas. Nej, bara när Emil såg mig hoppa ner där, att det var... Ah, alltså, jag trodde vi hade stängt dörrarna. Du måste ju bara sett mitt lilla bajshuvud. Ja, men du måste... sen såg jag också, jag såg lilla bajshuvud där, så att en gång kostar skinnen där i matchen. Men, ja, men jag såg också dig springa in i rummet innan ju. Det var därför jag visste att det inte var en shapeshift. Lidde sus att du streamsnappade Danny dock. Jag har shapeshiftat i Dali 4 gånger. Tänkte detta kommer inte vara. Jag mördade dem där, jag blev så jävla arg. Alltså hur exakt måste man vara på den här Guardian Angel? Jag har aldrig lyckats med det. Nu tyckte jag att när du blev dödad, Tim. Alltså jag stod, höll precis när Thor kom fram, klickade jag, ändå dör du.
Jag tror alltså, det är lätt att träffa fel person stund. Också. Habba är duktig på det. Träffa imposter. Det var, jag följde någon från någon match för en att jag såg att impostern hade den ängen runt sig. Så det är något som har, det är lätt att fejla. Kan man köra, kan man liksom, hade jag kunnat lägga den på dig 2 sekunder innan Thor kommer fram? Ja. Ja. Det är väl bara typ en halv sekund. Nej, det var det är 5 i alla fall. Oj. Det här så, men åh, fy fan vad störigt. Jo. Jag gjorde det på Habba och den höll 7 sekunder kanske. Alltså jag har alltså, gått och Emil, googla. Okay, nej men Habba gör ju det varje gång. Han kan ju. Jag räddade Björn första rundan. Men Björn, det kan ha varit att du har träffat imposten istället för... Nej men jag vet att jag hade den på Tim. Ja, men det är ingen så att du måste tajma 0,1 sekund utan nej, okay. Det är ett par sekunder som den sitter vilken där. Vilken idiot jag är. Ja, sorry, Tim. Jag var så jävla sugen. Jag var sugen på... kasta bort Thor för han gick in och fejkade en jävla task i communication som inte finns. Japp. Och sen stod här, jag potatishamp och jag stod där och sen gick det lite tag och sen åkte jag på det. Jag har varit imposter så jävla många gånger nu. Alltså Danny, du är Danny Dahl. Du fejkar inte en enda task på hela massor känns som. Jag fejkar tasks Mass. Hela tiden. Aj, i helvete. Hela rundan i jävla. Knock. Åh, oh, ny bana. Shit. La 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 la. Tick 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 of communication. Oj, har det varit en klump i snusk? Ja, han har de dödat någon jävel här. Emil, vem var det? Du är misstänkt nu när du... Är det Emil som har reportat igen? Ja. Nej, det var jag faktiskt. Nej, det är inte. Stackars Dalle får aldrig spela. Va? Men Odin, du och jag sprang upp tillsammans. Hon har väl ganska hög word per minute här. Emil sprang bara förbi och sparkade på liket, han pallar inte med. Jag såg inget lik, var var det någonstans? Office. Precis egentligen, det var en double kill i alla fall. Vadå, jag sprang förbi, då är det någon som har shapeshiftat, jag är jag skojade, kvar i början. Jag skojade Emil. Jag tror det var Dalle som var fiskad. Jag vet det, för att försvara mig. Ja, fisken dog typ, jag såg bara att kroppen föll. Och att Thor sprang ifrån likes. 600 likes. Han reportade den, så. Men var det, vem var det som sprang med mig, var det du Fragge? Ja. Men hur fan kunde du se det? Vi har ju, du och jag springer ju över kropparna. Så jag såg första kroppen. Han är imposter, jag fick ju reportknappen. Och sen vände jag och då ser jag att fisken ramlar. Och Thor står där. Oj! Ja. Ja, det är mer än vad jag... Alltså. Är, du det har bättre ficklampa än vad jag har, det är uppenbart. För så mycket såg inte jag. Jag tror jag såg Dallys lik ligga där och... Svanen. Lyfta lägga knapp. Poster vision. Ah, sexy. Okay. Nej, vad stängde du med det? Va? Jag och Habba kelade längst in till vänster. Men var röstade du? I början. Pride. På Fragge. På mig? Ja. Jag snackade med dig. Jag ser inte det här. Jag sprang ett extra varv i starten. Ja, jag ser bara en rapport. Har du glasögon, Fragge? Illa kvickt. Jag har glasögon. Jag tänker om Oden ja, man direkt, absolut alltså. Inte såg någonting. Då Emil, tagga ner nu. Nej, jag såg bara liket. Jag såg inte så mycket som Fragge såg i alla fall, men jag vet inte. Så antingen jag blir blind eller så. Sexy. Ja, det kan vara så att jag inte är vaken. Så kan det vara. Niklas är inte naken. Vilken fan Niklas? Ni är vaken. Ska vi se. Vi ska göra skjuta. Är det man ska skjuta här, manni? Och är vi över 600 nu? Kolla, nu jävlar slänger vi fram dem. Så här. Jag kom tutt nu. Jag kommer höra bara så här från... Det var den streamen. Hylan. En jävla plankan jag har till hyla. Den är visad nu. Lack kallas den. Finns att köpa på Ikea. Sån osynlig man hänger på väggen, vet. Den som svävar.
Grönhuset ska vi upp till. Kolla, här ligger någon död. Nej, jag har inte. Nu har det jobbat. Det ser dumt ut. Vem var det mer än du, Tim, som kom in i rummet? Danny. Vill du inte reporta eller vad hände? Jo, jag kom från Venten för jag är engineer. Och jag tänkte jag skulle ut och kolla precis utanför om det var om jag kunde se någon. Men då kom ni båda inspringades. Och jag vet att Habba, jag vet, det var därför jag sa det här så dumt ut. Habba var nere i kafeterian. Det ser ju illa ut liksom när man klampar ut runt i rummet med blod på benen utan att... Jag är engineer och jag är god och kommer såklart bli utrustad här. Men det är max otur alltså. Det är som att stå med blod upp på knäna. Det här ser illa ut, grabbar. Jag har precis kommit från Venten där. Ja. Hur förklarar du att du stod i två evigheter vid läskmaskinen? Jag stod där jättelänge. Det är jättelätt att förklara. För den där har jag alltid trott att buy beverage, att man kan ta en random beverage. Och så köpte jag dum kan man inte vara, Björn. Håll käften, Tor. Och sen så köpte jag en Mountain Dew. Och sen så bara, vad fan, tasken försvinner inte. Kolla tasken, bara, buy beverage, vad fan ska jag göra? Och sen såg jag den jävla teckningen där nere. Ja, sluta snacka. Caesar. Så det var därför jag stod där länge. Och vilken beverage var det man skulle köpa då? Men Caesar hette den, tror jag. Med C.Sir. Men skitsamma, ni kommer rösta ut mig, det är fel. Så använd de här 30 sekunderna till att tänka ut nästa steg. Vad fan fick jag? Var det du, Björn? Nej, vad fan? Vi var väl inte fem kvar? Jo. Va? Åh! Oh. Ja. Oh. Det är nästan som att jag sa att det var Tor. Med det? Ja, det kändes som Tor, men jag... Tor har dödat mig 100 gånger. Fy fan, vad jag mördar. Tim och Tor. Ja, ingen annan. Det var lite första gången som dubbelmord användes, kändes. Ja, det är första impostervinsten idag. Det var första gången det var lite fart på killknappen, kan jag säga. För min har jag varit imposter. Ja, Tim, den är Emil och Oden där uppe. Och sen, det är Max Oden också. Det var ju skönt att du började dra lite dubbelkills nu, Tim. Ja, jag har fått skärpa mig. Jag har behövt värma upp. Sen tror jag döda Hampe över reaktor. Synd att det tar två timmar att värma upp. Slampe, ja. Och vad skönt. Vad skönt att skönt att jag hann upp till lampknappen innan Fragge kom fram och började klampa runt där vid liken. Men Meddi, varför reportade du inte han? Nej, alltså... Det frågade jag också. Det där var så jävla mupp alltså. Jag hade springer två sekunder in, jag ser ett korps och så ser jag Tor kommer bakom mig. Då tänker jag för mig själv så här, men reporta inte Tor, vi springer och kollar om det är någon här ovanför oss. Och sen... kommer han att döda mig. Jag dödade tre stycken sista rundan. Men Danny, du såg inte att jag kom från Venten där och jagade dig, eller? Nej. Du bara tänkte att Timman är nu också på väg till upp. Nej, det såg jag inte. Men kill cooldown på 10 sekunder, Tim, den var du sugen på. Det har ju varit här hela kvällen när vi var två ju. Ja, ni var bara två. Mm. Ja, ni var bara två. Ah, ja. Fan, vad säkert att det var en av mördarna som kom in där också när jag kom upp ur Venten. Alltså, de liken låg jävligt länge faktiskt. Jag tror de skulle bli hittade mycket tidigare. Okej. Jag bara pös från Det är tråkigt, det var spärmarknappen. Nej, jag tryckte en gång. Jävla Daniel. Det var andra sitt och tryckte. Jag tryckte en gång. Nej, det är bara två imposters nu, men nu kan man ju vänta som idiot. Jag vill inte bli igen. Jag pallar. Och käften. Kanske läge för ny server sen. Eller ny server. Björn, var inte arg. Nej, bara så att man slipper lista ut i förväg om det. Vi kan byta efter denna. Server alltså. Vad fan, clean vent. Just det, här kan man inte stänga dörrar.
Logger room. We need to go to logger room over here. Oh, jävlar. Vad mycket folk har. Är det... Vad fan är det nu här? Där är... Divert power. Man blir helt jävla förvirrad över... Vad det är för jävla skituppdrag. Åh jävlar vad jag hade tur. Åh, att hon sprang iväg därifrån. Jag skulle precis trycka på kill. Yeah, yes, mad baby. Annars hade jag fått smaka på det mer det spektakulära köttet så att säga. Då hade det blivit kaos. What the fuck? Händer han till kill cooldown 20 minuter? när jag kom bort där så såg jag Tim ligga på vid läskautomaten, typ vid kafeterian. Supert ihjäl sig. Sen kom Emil springande så hade ihjäl Björn precis när jag trycker på report. Ja, i kafeterian var det nämligen också. Inte i där. I kafeterian, ja precis. Jag mötte det... Emil precis från kärnreaktorn. Ja, det var Danny som hade ihjäl antingen Tim eller Leon, jag vet inte. Eller så var det en shift här. Ja. Får jag fråga... Nej, det var inte en shift shift, för han reportade, det står att det är han som har reportat. Ja, precis. Jag reportade Tim som låg, som och sen så mitt framför ögonen så dör Leon på mig också. Mm. Ja, så är det inte. Det här är alltså en lögn, som Danny säger nu. Var i kafeterian låg de? Precis när jag hade sprungit förbi dig, Hampen, då kommer jag ner och ser Danny döda Tim. Förbi dig. Men Danny, var låg kropparna? Nej, du är dum eller? Ja, men var i kafeterian. Längst upp i hörnet. Precis i början av korridoren liksom. Vi, men nu har jag inte sagt någonting på länge så vi kan inte rösta. Nej, det är du, Theo. Oj, jävlar. Oj. Jag måste fråga, vilka är det som är engineers? Jag trodde först jag var engineer, men sen visade sig att det var en sån, man ska rensa, man ska rensa sånt i, de rensa skit i vänsen. Ja, du vet hur spelet fungerar, absolut. Pizza och grejer. Så det, jag är ingen engineer alltså? Jag är i alla fall inte engineer, jag trodde jag var det. Det här kommer ner till ren trovärdighet mellan mig och Danny. Jag tycker det är intressant, för jag sprang förbi Hampe. Du borde veta att inte jag... Då är jag i alla fall. Det var därför jag undrade var kroppen låg i kafeterian. För det här är 90% säker på vem som är den mördaren. Jag tycker inte Danny är tillräckligt aggressiv om han såg EPJ göra det. Nej, men jag kan inte göra mer än att säga att det är... Ja, jag kan bara det är säga, inte jag, för jag det vet ju Fragge till exempel. Att... Och Tim, som inte heller sa. Tim, varför säger han ingenting? Han är död. Så om ni röstar på mig nu så är det dumt, men det var Danny. Jag vet vem den andra är. Jag är pretty sure. Oj. 97% säker är jag. Jaha, jag är noll. Då vet jag att det är någon annan. Nej, vad fan, det var ju Niklas jag hade med mig. Vad fan tog han vägen? Vad fan tog Niklas vägen? Sprang Niklas och gömde sig här någonstans. Vad fan till Niklas vägen? Där. Ja, men fan. Bam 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 bam. Shapeshifta till Fragge. Nej, fel håll. Han dödar en där, han dödar Dali. Ja, någon klädde ut sig till mig och väntade. Så det är därför du ser mig, EPJ. Jag försökte jaga den, men de väntade bort. Mm. Vart var det?
Utanför admin. Ja. Ja. Admin. Ja, då. Mm. Men medioker visste ju 97%. Mm. Ja. Hängmatten tycker jag är så jävla skönt. Det är så jävla mysigt att sova i den hängmatten. Ja, det var ju ett bra att första natten. För att jag dubbelkollade en grej och det var de här 3% då, så att det var inget. Första natten, fredag till lördag, så var det helt stjärnklart. Så när man var ja, jag tror att det var Thor som dödade nu. Titta och sitta och mysa. Fick tillbringa 3 sekunder tillsammans med mig och jag har kvar livet. Så att, Mamma säger du först på listan. Ja, jag har ju onekligen märkt det under kvällens gång. Men jag vet inte riktigt. Jag tycker att... Bjud dig där lite stugan. Jag vet inte. Jag vet inte så mycket. Lägg fram vart, det med. Vart var alla nu då? Medi, lägg fram. Jag vet inte, jag har ingen självförtroende den här kvällen. Jag har fan gjort för många bad calls. Alltså. Jag är ledsen. Jag har ingenting. Men det är en mördare. Om vi var säkra på Danny. Okej. Jag är 100 på Danny. Okej. Ja, jag är lite på dig. Men jag är lite sus på Fragga av någon anledning. Men det är för att jag är så bra. Mm. Nej, nu blir det nu vill jag ta det bara för att ja, men gjorde han absolut alla. Alltså. Jag missar stjärnhimmel. Fragge och Emil i Nej, jag har inte sett Fragge där. Jag och Thor var i greenhouse. Och sen gick jag ner och så såg jag en kropp och tryckte bara report direkt. Ja, du såg inte mig där. Nej. Vi möttes på kroppen. Men jag såg inte ens en kropp. Jag bara kom upp en ruta och så tryckte jag. Nej, för jag var i admin, kollade. Jag tror det är Hampe. Ja, det är inte jag. Men jag har varit ensam med Hampe. Jag är doktor. Doktor? Han läkare? Ja. Jävla läkare? Ja, det är Fiskgröj. Han säger ingenting. Han är ens här. Ja, men han är trött. Nej, han är så jävla är inte trött. Det. Men jag har ingen aning om vem det kan vara. Jag röstar inte på dig. Är det där idag, eller? Det är inte jag. Jag sitter ändå och spelar Baldur's Gate. Ja. Lindängen! Oh, jävla. Lindängen, mannen. Thor och Niklas. Kör det, Niklas. Do it! Ta vänten. Take the vent, motherfucker! Kill him. Bra, Niklas. Ja, fiske möter fiske. Fiske möter fiske. Och där har han bytt igen. Niklas, du måste ta vänten. Du måste ta vänten. Emil hittar lik igen. Theo? Ja. Vem var det vi mötte när vi var på väg ner där? Var är du någonstans? Svara på det. Svara på det, var du är. Var är du, Theo? Jag står vid den jävla oxygen-grejen. Ja, Hampe kom precis dit. Mm. Jag har sprungit med Theo. Jo, men här är shapeshifters. Det är nämligen därför jag frågar. För att jag såg två fiske. Det är sig själv. Till och med. Okay. Du måste vara jorden. Ja, det är jorden. Ja. Vad? Hallå? Jaha. Bä? Hallå? Jaha. Eller så sa Emil snack? Det för att vi skulle... Ska vi prata lite om det innan jag röstar? Ja, ja. Men jag dödade ändå rätt många av er. Va? Du blev ett får, Niklas. Va? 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 Jag fick ändå ihjäl ett gäng. Det var kul. Det är ju för frågan i Among Us. Var är du? Ja, men du, Hampe frågar mig precis och så kommer du. Nej, nej, för att jag ville att du skulle svara på det innan du sa någonting annat till Hampe. För att jag hade sett två av er. Det var väl en jättebra fråga. Var det Danny då eller? Var det Danny då eller? Ja, det var jag. Ja. Råkade du fatfingra en kill eller var det meningen? Nej, det var meningen. Jag hade byxorna nere när jag kom in i bussen. Ja, däremot Sven, men det skulle bli en double kill.
stod på ditt jävla liktim och stampade i 3,5 sekunder. Klicka och inget hände. Du gillar den varma känslan på fötterna. Ja. Jag bara tänker att jag trör lite extra här. Tryck på R. Rani, du har inte haft någon flow riktigt som imposter idag. Nej, verkligen inte. Det har varit dåligt. Får ta in Åke alltså. Jävla sop alltså. Subba in Åke. Laboratoria, le laboratoria. La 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 la. La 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 bra ta haria. La bra. La la bra bra tor torium. La la bra bra tor tor yum. Hallå, kan vi öppna den här jävla dörren? Nej. Alltså han ligger på väg upp mot greenhouse och den enda jag såg var en brun gubbe. Vem var det som väntade precis i början? Brun eller svart? Emil. Emil. Ja. Det lät som Malmöpolisen där. Jag är ju brun. Du är ju onekligen brun. Jag är uppe i reaktorn och gör den här memory games guyen. Jag var nästan precis färdig när det reportades. Någon som har sett honom på den? Ja, är det någon annan med Hampe? Jag sprang in i reaktorn precis också. Det kan ha varit Hampe som sprang med mig. Jag är inte säker. Nej, det var jag och Hampe. Vi sprang in. Nej, men jag var först in genom slussen, så att jag tror ingen annan hängde med mig. Och det är du och jag tror. Mm. Och sen sprang jag in i laboratoriet och la stenar i lådor. Alltså det här kan ju vara precis vem som helst som har skiftat, så att... Det är med dig också. Jag har noll koll. Jag ska ju kolla de här jävla dörrsensorerna och försöka lista ut någonting, men jag blir aldrig klok på det. Dali? Ja? Nu har jag tittat på dig, vill du titta på mig? Men jag gjorde färdigt min skam. Alltså nu kan du inte gå dit igen då? Ja, dig, du kan titta du på kan mig. Nej, men skit i att titta då. Nu känner jag mig lite dum. Ja, det är höga steg att ställa den frågan. Du kan titta på mig. Det var inget bra nu när jag tänker på det. Du kan slita i mig. Ja, du kan slita i mig. Fy fan vad fint att det trillar in medlemmar. Folk visar sina brickor. Åh nej, inte Björn. Åh, vad det måste ha gått fort. Synd. Polar och inga polar, Björn. Jag sprang rätt upp till lampan och tände den. Sen kom Dalli in i rummet, sen kom Fisk in i rummet. Sen sprang jag rakt över korridoren och där i admin låg. Det var en sån jävla femeta så han för tidsbilden bara så tror jag att Fiske kom in innan mig. Jag tror att jag var sist in i... Nej, tvärtom tror jag. Ja, jag tror det var... Lindängen! På kroppen. Nej, för att jag... Admin. När jag sprang så trodde jag först att Fiska hade fixat lights. Men sen så sprang jag upp lite längre och då var Tim där. Så att jag tror att jag kom sist in. Men jag såg ingen bakom mig så att jag kan inte hjälpa så mycket mer. Men jag menar bara att Fiske inte var sist in tror jag inte. Så att som... jag inte han är så misstänkt. Jag vet inte var alla andra har varit så jag har ju bara de här två gå på. Men ni kan, jag sprang inte rakt över korridoren in till lamporna efter mig. Efter när jag knäppte Björn. Jag mötte Tim i korridoren. Jag sprang upp och skulle vattna blommorna. Åh, vår lilla tjocka måla. Jag sprang ut från lamporna. Och Theo, var är du då? Du som är mördare. Jag är ljudet. Jag är sju då sådana asteroider och lyssnar till vänster på Belkli. Med Danny och någon innan. Nej, ja. Jag är den längst på högerna. För nekar jag inte. Så Danny, Meddy och Thor kan inte ha varit för denna? Danny, Hampe och Thor, va? Ja. Vi spar typ identiskt, laddar ner väderdata, sköt. Och EPJ, var tog du vägen? Jag sprang ner och hoppades på att någon skulle vilja titta på mig, men jag stod där som ett fån och gigglade fram och tillbaka. Mm. Fragge då, vad var du? Jag är i Deacon upp på väg till reaktor. Okej, så de som varit i proximity då är Habba, Dalli, Fiske och jag. Fragge har alltså väntat från admin till reaktor. Yes.
Alltså, men du sprang alltså... För mig så är Tim och Fiske clear för den här. Alltså jag tror verkligen att Fiske sprang in innan mig. Jag har svårt att säga att han skulle hinna först dit och sen in på live. Men alla bara drar åt olika håll när det är mörkt alltså. Habba har haft 19 tillfällen att döda mig. Det kan fortfarande vara. Sprang du bara drog till reaktorn? Jag gick till reaktorn. Pan. Behöver den. Oj jävla. Oj. Han har backrooms. Vad tog vi vart okay. Ja, vad tog vi honom på? Jag skippar. Jag har inte röst. Jag röstar inte på honom. Alla imposter plus en. Jag tog honom. Något mer backrooms blev det faktiskt inte. Det var för dåligt med views på videorna. Och vi brukar vara så pass kalla att vill inte folk se det så blir det inget av det. Vi är kyliga män. Är inte här en vänt någonstans? Sitter Amys lilla unge. Okej, så jag är med på att det kanske inte var Habba. Och jag ber om, det var jag säkert och två imposter som röstade på honom. Jag röstade inte på Habba heller. Var jag var alla? Gjorde det, menar jag. Danny, men det var vad var du? Var dum. Danny? Jag? Nej. Dally? Ja. Danly. Var var ni? Kaffetär. Stanley? Nej, okej. Fragge, vad var du? Jag kommer från reaktor. Jag mötte Dally i, vad heter det? I kontrem. Ja. Men det kanske blir stream på backrooms. Vi vet inte. Ja, nej, kanske. På den där radar, den, vad heter det? Vad heter det? Är det det som är balkon där nu? Ja, balkon. När man mäter väder. När man skjuter asyl. Exakt, exakt. Emil? Ja? Var är du? Var var du? Var kom du? Jag la ju 5 minuter och jag ler jävla dum som björn på den jävla vendingmaskinen. Ja. Där man får ett, en beskrivning ett nummer, av produkten man ska beställa. Mm. Så. Jag tog den på tredje försöket. Pew, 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 pew. Vart är kroppen då? Tack, lite snabbare nästa gång. Hittar jag medioker i alla fall. Fråga. Trunks, kan man inte vänta från greenhouse till reactor? Jo, man kan vänta det överallt. Kan det från office till laboratory i alla fall. Jag tror man kan vänta typ hela, över hela kartan. Ja, i stort sett. Det är klart du vet det, Fragge. Jag kan allt. Men är det någon som har varit med varandra? Jag var med Hampus. Ja, precis. Jag och Emil. Ja, och sen har jag och Danny skjutit Aster homoroider tillsammans. Jag är ju rädd för Danny, fast jag tror inte han har något ont uppsatt. Nej, inte idag. Inte nu menar. Jag tror det kan vara här slampen. Vilken task gjorde du nu uppe i reaktor? Vad sa du? Vilken task gjorde du precis? Det här 1, 2, 3, 4. Jag vet inte vad jag ska rösta på. Det var snabbt. Eller? Det var den sista jag gjorde. Ja, slampen. Det är onödigt att dra in mig Emil i den lilla... Du är död tyst. Du är död tyst på dig. Skänktast. Kartan är så himla svår. Sätt på den musik. Vänta, va? Theo? Theo? Var kom du ifrån? Vad fan, jag typ lights. Var jag? Blinded by var var du nu precis? Uppe greenhouse. Hampe, du sprang bakom mig. Mm. Teo på vägen ut. Springer in förbi office, ser en knapp.
att reporta. Mm. Alltså jag vet att du och jag sprang, du sprang först, jag sprang efter dig upp. Mm. Så gjorde jag elsladdarna där i, på väg in till greenhouse. Och sen sprang jag in och dammsög. Och jag vill tro att jag såg Dally där någonstans. Ja, det på var hon jag hittat. Ja, precis. Hon var på väg ut då. Ja. Så jag kom tror och fiske. Att... Mm. Och så hittar jag ett lik. Det, var det måste ha hänt jättesnabbt, för jag hade ingen prompt på reporta. Nej. Men jag tror klart att man har det som imposter. Jo, det har man. Har man det? Okej. Okay. Ja. Jag kan säga för reporta. Fuck it. Jag vet vem jag röstar på. Vem röstar du på? Jag röstar på fiske. Då står jag, jag kommer stå med hatten i näven om jag har fel. Det säger jag. Mm. Lär du ju få göra. Så jävla trött. Ja, jag ska i alla fall gå och lägga mig. Oh, det är läskigt. Fragge sa ingenting. Alltså. Oh. Salt. Där var han. Ah. Jag hade inte fel. Nej. Jag sa rösta på Fragge, han väntade. Jag har röstat på Fragge flera gånger denna runda. Jag också. Jag skickar de jävla imposter. Det är nog mitt fel i så fall, för jag har inte lagt en röst på den grabben. Nej, men jävlar vad ni la rösta på Habba då. Ja, det var inte jag. Jag ber om ursäkt, Habba. Vem där var det? Erkänd. Jag kommer den mest rimliga teorin av alla och så röstar sig ut. Ja, men man ska inte öppna käften. Det var du fiske som tog han på korridoren. Nej, Habba. Nej, en lejon där i början. Nej, det var Fragge. Nej, det är alltså så svårt. Jag ser någon. Jag ser alltid en imposter, men det är inte den som har gjort mordet. Kallops Kenneth, ha det nu fint. Nu har du lite andra imposter, så kan vi köra vidare på den där. Mm. Ja, jag fick min första nu. Är det någon? Har de inte kört? Nej, vi har kört alla. Ja, nej, det är airship kvar. Ja. FBI, open up! What the fuck? Det blir svettad. Nej, det var inte. Hyperventilera. Das Schlampe, Herr Schlampe, was machst du? Divertera kraften, bror. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tumpa rumpa, yes, mi tumpa, Jesus ati lati tunta. Åh oh, nej, inte det gärna. Hallå. Okej, där ligger två lik utanför den här jävla contamination-grejen. Och inne i admin så sprang Thor in och Meddy stod där inne. Jag vet inte om han försöker springa ifrån Thor eller om det är någon som har shapeshiftat. Ja, jag är absolut i admin, men det är inte ens i närheten av decontamination, så att... Decontamination. Jag sprang iväg från laboratory, förlåt. Laboratory. Ja. Uppe i, alltså okay. Uppe genom alla slussar. Ja, precis. Och var låg liken på mot locker room? Utanför, för jag såg igenom den här jävla rutan. När man står där inne så såg jag att ett lik bara ramlade ihop. Så de var, alltså det var inne i reaktorn förbi slussen? Inte inne i reaktorn, det var precis utanför decontamination. Hon sprungit igenom decontamination. Vart var du då, Meddy?
Ja, jag sprang in och precis som en lejon säger så såg jag Thor där. Jag vet inte om det är riktiga Thor eller inte. Jag har inte sagt ett ljud, men ja. Nej, men ja. Ni låter typ likadant, okej? Okay? Fiske då, förlåt. Du var fiske. Jag försökte springa runt bordet där och komma fram till reporten. För att jag trodde att jag skulle bli klippt. Okej. Okay. Men jag har en liten snabb fråga bara. När man gör den här scannen, står inte gubben alltid exakt likadant? Jo, den skjuts ju in liksom. Ja, precis. För i så fall så fejkar fisken den. Absolut. Ja, för absolut du stod inte som de andra. Så i så fall fejkar du den. Jag gjorde inte. Idiotiskt att fejka den. Någon kan ju ställa sig och kontrollera. Mm. Liksom. Ja, men ja, det var därför jag frågade innan. Han stod med, tittade åt höger. Ja, okej. Okay, nu kommer jag åka på denna. Det är bra. Tack. Hej då. Har du gjort det? Sad one! Den fejkas alltså blivit fel höger. Nej, jag såg fisken stå med vänd höger. Det kan ha varit en bug, en ren missklick. Men ja, det var det som hände. Hur många ingenjörer har vi? Men hur länge stod han till höger? Var det ingen aning, jag stack när han gjorde det för jag ville inte bli dödad. Ha det fint, Deadpool. Jag stod ju kvar och jag såg ju där. Min mamma har 666 likes. Nej, gjorde inte. Nu vet jag att det är fisken. Men KBJ stod lagom länge. Ja, jag stack med er andra för jag vill inte stå kvar själv med dig där. Sen har jag ingen aning om fall. Bananer i pyjamas. Sen fin pyjamas. Jabbanja, jappiamma, jettan, jottor, jottor. Lätt att skicka fiske för att det är så salt med ljuden. Mahdi Joker. Shubu hada al-Almadi Joker. Hejsan! Slampe. Uff. Det där där jävlar som satan löser pussel och bibeln. Åh, det är inte bara att Emil kom dö, Mahdi. Du måste döda han på denna dagen, Mahdi. Mahdi. Tja. Fan, snabbt jobbat alltså. Tja. Alltså Dalle, du stod tre meter ifrån tre mord inne i där i början i reaktorn och du sa inte... Det är lugnt, jag röstade på mig själv. Men jag höll ju på med min Simon Says. Ja, men att, jo men sen så är ju, fiske kommer bara, ja det ligger en död person i reaktorn. Och du jag bara... sa inte att de blev i reaktorn. Nej, han sa på andra sidan. Nej, men sen frågade ju Tim vart låg den i reactor. Och du säger inte ett ord. Det är ingen som har sagt att det låg i reactor. Nej, jag blev aldrig klok på vad Theo menar. Men jag kände att jag inte ville fråga en fjärde gång. Det var precis över slussen. Direkt utanför decontamination. Men gjorde du skatt? Utanför så tror man att då kan man stå ju på andra hållet. Jag vill mena att det finns två stycken utanför decontamination. Ja. Norr eller söder. Ja, exakt. Det finns ju. Ja, precis. Men och du frågade ju Tim i reaktor och fiske. Ja. Vem sa? Han bekräftade aldrig. Jag blev aldrig klipp på norra. Norra skulle jag till och med säga innanför decontamination. Han sa där man går in. Det var jävligt otydligt. Jag med high five var nere till höger. Ja. Lide! Vem står? Fan vad vi smällde. Vi är fan. Är det Polus nu istället eller? Flertalet double kills. Ja. Eller är Mira roligare? Polus. Polus. Vilken är vilken? Jag tycker Otterban är rolig. Polus är den som är utomhus. Polus. Alltså den stora käppen. Nej. Det är mest av snö, du vet. Alltså som man börjar i den stora seppen. Ja, det är som en droppe, men det är ingen sepp i stora drag. Jag tycker klä ut mig i stora drag. Ladda ner. Fildela. Alla ni i chatten som fildelar, lämna en like. Ah, skrik! Ah.
Det händer aldrig något roligt när jag tittar på de här jävla kamerorna. Rent ett skit. Så långt krögen kan nå. Tor han står och går runt med sin skinka. Jaha. Among Us stream. Det var kul. Nej. Oh, jävlar i helvete. Vart är alla? Okej. Oh, 660 likes. Tim jagade sig själv för att få reda på vem som hade shapeshiftat i honom nere i Contamination, och sen kom en report på någon annan. Fiske dog där nere. Ragge blev väl reporter. Berätta nu Emil vad du gjorde då. Boiler room stod han, eller han låg i boiler room. Död, jag inget sprang huvud. Ifrån boiler room och då hade jag Dally och Fragge där. Ja, det var ju Fragge jag hittade i boiler room. Så att... ja, det var en till också. Jag kommer inte ihåg att jag såg Thor, men jag kommer ihåg att jag såg Hampe där också. Ja, alltså jag kom springandes ner ditåt och då mötte jag Hampe. Och precis när jag sprang förbi Hampe så stannade han till väldigt obehagligt. Sprang han uppåt igen? Ja, då sprang han liksom nordöst så att säga. För du kom ju uppifrån när du... Nej, jag sprang mot communications. Jag kom från Electricals och sprang ner på vänstersidan där. Och sen så sprang jag upp mot communications nu. Och jag spännade för att jag kollar på kartan för jag hittar inte. Han på jävligt tjocka fingrar också. Det kan vara att han har... Nej, det har jag. Nej, det är han på... Men du stod precis utanför communications och kollade var det låg någonstans då? Nej, jag kollade ifall jag hade ett uppdrag, men det hade jag inte. Okej. Men, alltså det måste ha varit folk som har hunnit döda två pers. Det är ganska... Mats. Om man har hunnit hänga med någon ganska mycket så kan ju inte det vara den, menar jag bara. Ja, vi var ju ett gäng, Oden, Habba, Fiske var ju ett gäng som hängde i... Eller var det inte Habba också, Oden, i ett pajs? Ja, jo, Habba var där nere. Och Habba stack ut först, han har ju dött upp i admin eller office liksom. Precis, och sen shapeshiftade den personen till Tim, hoppade in i Contamination. Så när vi gick in i slussen så kommer det in en Tim i slussen. Vräker omkull fiske och sticker in i specimen. Och då stängs slussen. Så man tror att öppna dörren och så ser jag liksom benen på honom. Då kommer rapporten. Alltså, Thor har ju varit mycket och algoritmen är ju att det är samma folk hela tiden. Så. Ja, men sluta Björn. Har det är ju så. Det är så. Björn, du har alltid varit fitta mot mig. Annars hade jag ändå åkt. För jag stod säkert konstigt på Medberg igen. Jävlar, han är saltig. Jävlar vad salt det smakar. Kan han göra applåden nu? Nej. Ja, jag vet. Usch. Blir det. Klart Björn hittade hon. Då var det inte Thor då. Vem hittade du Björn? Jag hittade Tim. Vart då? Han ligger, du vet, där till höger där man ställer in temperaturen. Så om man springer snett upp vänster ligger där en stor sten. Han låg precis bakom stenen. Håll käften! Okej, vänta. Det är alltså två imposters kvar här nu. Absolut. Vart kom du ifrån då, Björn? Jag var ju där inne i samma rum som dig. Ja, det är det. För jag stod bredvid Tim. Och så sen plockade jag upp den här panelen till höger där i admin. Och så sen var Tim rapporterad. Jag stod där och drog kortet. Och sen sprang jag bara rätt upp och så låg han där.
Och så Tim var klar med kortet, sprang upp någon känkan. Och det var inte en self-report här nu, jag Björn. Såg en... Handen på hjärtat. Jag såg inte att Tim... Vadå, Tim drog väl inte kortet? Det var väl bara du och jag där? Okay. Tim var där och drog kort. Okej. Okay. För jag tänkte, jag hängde ju med Tim hela tiden förra rundan. Han var safe. Och då... Handen på hjärtat nu, Björn. Tim vouchade ja. Lite för orden, så jag tror att orden är lugn. Jag säger inte att det är Björn, jag är bara såhär... Jag tror också att Oden är lugn, för han var kvar i rummet när jag stack upp. Men vart är Meddy och Epigen? Ja, alltså, Meddy har också varit mycket imposter, va, eller? Det där är också så himla tråkigt sätt att tänka. Vi får höra vi får höra exakt. Meddy. Jag sprang direkt ut vänster och gömmer flaskorna. Där borta. Jag har ingenting med det här att göra. Och det hade upp okay. statistik om hur många gånger man är postad. Okay. Emil, vi har 30 sekunder. Rakt Emil. Ner direkt i Spiceman room. Det stämmer inte. Där är jag. Vilket håll gick du? Vadå? Va? Jag kom nerifrån. Jag är på väg nerifrån genom till Spiceman nu. Från men vilket då håll då? Från nerifrån. Ja, men jag gick inte in samtidigt som dig. Det är ju du som är imposter, din jävel. Varför ljuger du? Men oh my god, vad... Okay. Vadå, oh my god? Va? Vad gjorde jag för att få imposter på mig? Du ljuger ju. Vad gör jag? Lying. Jag är på väg in i spel. Du var inte det. You're lying. Jävla hor. Förlåt, lägga ut på det! Förlåt! Alltså, hur fan kunde du rösta på Dalli? Vad ljuger ju? Hon ljuger! Jag röstar inte på Dalli, jag röstar på Emil. Jag är lite rädd för Emil, så jag vågar inte rösta på honom. Han blir alltid så otroligt arg. Jävla fake, Niklas. Och jag blir inte arg, vad jag... Okej. Okay. Han gick ju inte ner, hon gör ju inte. Nej. Ja, jag tycker Dali, hon verkar inte arg. Hon låter som alla kvinnor gör. Jag vet. Oj. Nej, men förlåt Dali, men det handlar ju om att vinna där, så att det var, jag hade bara one shot så att säga. Alltså, var det ingen som hörde någonting på Meddy? Hörde ni inte på Meddy? Han har inget med det där att göra. Jag har inget med det där att göra. Ingenting, sa han. Ja, men det är det jag menar med. Vi ska alltid rösta ut Meddy. Det kom vi överens om för typ ett år sedan. Alltså det varje gång ni ska rösta ut Meddy så röstar ni ut mig istället. Så istället för, när ni tänker så, jag känner verkligen att jag vill... förstöra för en kvinna. Förstör för människor. Det är ju inte att du är kvinna. Det är... Jag ska rösta ut dig direkt nu, Dali. Så jag är bara rädd för att du tar mig i löpet, Emil, och bara springer vidare som om inget har hänt. Alltså. Ja, men jag visste ju att det var en till som skulle flyga längre upp. Det... Men vem var Shapeshifter Tim? Shapeshifter Tim? Jag var Thor hela första rundan. Det var 0,1 sekunder till att jag skulle bli unshifted, så att det var... Tack Fiske för den rapporten. Jag har fan inte rapporten. Habba, har du en schampoflaska framför dig, Habba? Nej, jag letar efter något att läsa. Jag återkommer snart. Har vi nått 666 likes på streamen för första gången på typ ett år? Jajamän. Det är 888 så. 888 så gör Emil Arboga challenge. Det är lönt. Oh, my baby, sexy, sexy. Jaha, ja. Då är man tillbaka på jobbet igen nu då. Laddar ner och laddar upp från tabletten till högkvarteret. Ja, hallå, det är chefen. Ja, våtservetter kan ju ha riktigt bra djävulsrecept alltså. Kan användas till både fram och bak. Det är så som ett jävla vattenlik. Ja, jag hittade ett halvt vattenlik. I spelet också. I korridoren från O2
upp mot kamera och allting det där. Alltså jag mötte Theo och Habba på O2 i det kvarteret där innan jag nu tog mig bort till office-hållet och communications förbi där till office. Ja, jag tänkte precis säga att Danny är min huvudmisstänkta med tanke på att jag mötte honom. Jag var inne och höll på med flaskorna, luftflaskorna. Mm. Och där kom Danny och tittade till mig, sen sprang han tillbaka ut. Och sen så sprang jag ut när jag var klar och där låg fiskeflyg död. Oj då. Men jag vet inte. Vet vi hur färskt liket är? Säg, väldigt färskt. Max, jag stod på max 2 minuter. Ja. Jag stod på vitals och direkt när larmet gick så åkte fiske i backen. Då är det inte Oden i alla fall. Nej, jag har haft han i specimen room. Så. Oden, varför skulle det vara jag? Det är inte du, sa jag. Ja, nej, men varför? Det var väl alldeles på kartan. Jag har ju varit specimen Thor. Eftersom ingen vet någonting så är det bättre att de vet någonting. Ja. Men varför skulle det vara Oden? Var det scientist? Ja, jag är scientist. Ingen vart jag på. Okej, men då kan väl du se när det, eller har du inte kollat på? Jo, det var ganska nyligen. Men jag kan vara precis med larmet. Det stod på vita, sa jag. Mm. Det låter rimligt, för jag sprang ner precis och så, sen kom Danny. Jag mötte Danny i office, han var på väg åt höger. Är du Danny då eller? Var är EPI då? Det syns att Emil inte styr diskussionen som vanligt här de här 3 timmarna. Det är lite så som han inte hittar lika. Ja, nu tycker jag att du är lite otrevlig, Tim. jag vet faktiskt inte vad jag är. Oj, det är aldrig bra svar. Kolla, nej, jag kan kolla kartan. Jag är utanför laboratory, men jag har inget mer än så. Alltså, jag ingen aning. Jag gjorde väl något. Ja, men det är okej sagt något. Nej, då röstar vi på honom nu, va? Jag har ingenting med det här. Oj, vad händer nu? Ja, men det är okej. Okay. Ja, nu vet ni att det är Tim i alla fall. Nu vet ni ju det. Daniel och Habba är ju de huvudmisstänkta, så ni vet det också. Jag tänkte bara att det kan vara skönt att varva ner nu ikväll också, inte bara... Hi, Chip Shadowroot. Ja, jag tror att det är Habba på denna. Det känns som en sån self-report faktiskt. Det är bara vad jag tänker. Det är bara vad jag tänker. Snart vi fanta med 700 som har likat. Jag hittar med Medioker, han är död. Alltså. Han ligger just när man springer in till weapons. Jag och Fragge sprang ut till vänster. Han springer uppåt. Och jag springer in i weapons. Vänster? Jag till vänster från office. Och så sprang du uppåt till lights typ. Ah. Och så sprang jag in i weapons. Och där låg Medioker. Och det var ingen. Jag kikade in i communications lite snabbt. Det var ingen någonstans. Danny röstar på? Ja, men jag röstar på Habba. Ja, det är ju Danny. Om man tittar på varandra. Ja, vad spännande. Okej. Okay. Vad röstar ni på? Jag röstar på Danny. De röstar på Danny. Han är på mig. Vad röstar Danny på? Min anledning. På Habba. Mm. För att? Från förra rundan. Vad röstar Tor på nu? Från förra rundan, vad hände nu där? Jag för till protokollet att jag var vid flaskorna, ut två flaskorna. Danny kom och tittade till mig, sprang iväg. Jag sprang ut när jag var färdig och där låg fiskeflyg död. Jaha, det var att ni två var huvudmisstänkta. Jag tycker att Habba lät till upprörd. Vad skulle du säga, Björn? Jag skulle vilja rösta för till protokollet att Tim ställer frågor som han redan vet svaret på. Jag vill bara ha det sagt. Men varför röstar du på Björn? För att han har alltid varit dryg mot mig, så att nu ska jag tillbaka. <Okay. laughs> Mellanstadiet trauma. Nej, jag har ett meddelande från Björn. Där det står att han har varit det. Så att, Nej, det är Theo gaggar om det. Jag tror nu det jag är han. Han är en av dem. Ja, men var, är det någon jag som såg någonting vid weapons? Nu. Nej. Inget. Nej. Okej. Nej. Okay. Nej. Men vet vi att vi borde rösta Danny eller Habba, eller ska man skippa? Jag röstade på Fragge. I den här lobbyn ska man alltid rösta på någonting. Jag röstade på Fragge. Jag är dumt att skippa. Det är tråkigt. Danny och jag.
jag röstar inte på det, Björn. 100% Fragge. Jag röstar inte på det hela tiden. Hade du dött God. Mycket mera folk om det hade varit jag. Det hade bara bevisat det. Jag måste vara lite mer diskret. Oden och Dali. Impostör. Över 700 likes nu så. Fan vad vackert. Riktigt snyggt. Bra jobbat ni som tittar alltså. Det är alltid så jävla kul i efterhand att titta tillbaka på en stream och säga att boom, det var många likes. Det var många som engagerar sig på knappen man ser. Kommer vi upp till 888 så blir det AV på fredag och Emil klämmer 3 stycken arbågar på 5 minuter. Ni har 5 minuter på er. Då var alla våra misstänkta borta, mina vänner. Fuck. Jag stod på kameran och försökte luska fram något. Var var ni? Jag reportade frag i mitt OWASP Communications utanför storage. Där var det en elstolpe grejen. Unable to launch Grand Theft Auto. Okej. Okej. Jag jagar galaxer med teleskopet. Björn, vart är du någonstans? Ja, jag och Hampe var nere i specimen och sen så sprang han ut medan jag gjorde den här Simon Says och sen sprang jag efter honom när jag var färdig. Jag mötte Thor när jag sprang in i communications och sprang han ut. Jag såg inte Hampe med någon. Nej. Jag var själv när jag mötte er i korridoren mellan labbet och specimen room. Du kom med sig uppifrån. Nej, Tim kom nerifrån. Tim och Thor och jag, vi var ju i kamerarummet. Jag stod och kollade på kamerorna, 12, och så när jag stängde kamerorna, då var Tim och Thor där. Stod du där så jävla länge, Tim? Hela... Ja, så jag stod och kollade, sen så var jag som tände lampan och sen stack jag tillbaka igen och kollade. Okej. Okay. Jag var bara in och vända. Vad var Dally? Jag sprang från gjorde en sån weather node, så jag sprang upp i laboratoriet och flippade den och sen var jag på väg content manager mot toaletterna där. For the laboratory. Nej, det var ju jag fyllde på flaskor i flaskrum. Men det var ju jättelänge sedan. Vem var det som dog nu? Det var ju precis i början på hela. Ja, och det var precis när Elen dog som han försvann. Så fort elen, alltså så fort ljuset försvann så dog Fragge, för det kollade jag på Vitals. Har ni någonting, på Dally eller är det bara för att nej, det är Dally? Absolut ingenting. Nej. Men jag tycker här så för Hampus sprang runt lite, letade uppdrag. Jaha, okej. Okay. Vad fan är nu detta? Är det inte det man ska göra förresten när man är sån crewmate? Så leta uppdrag. Gick runt och skulle fejka lite, tyckte jag. Sex sacrifice om historiskt dock se officium committee valit suili spres per et caspe congruite samis teteris. Hela mitt rum är dött. Jajamän. Åh, det var äntligen. Snyggt, Dally. Bra där. Åh, det var inte ens misstänkta. Dally lite i slutet. Jag prövade den här nya taktiken att bara hålla käft en liten stund och det funkar toppen. Ja, visst. Ta med dig det ut. Jag ska försöka. Ta dig med dig ut i livet. Rid orden. Testa håll käften. Niklas,
Niklas, lugna dig nu. Nu har vi satt igång något vi inte kan stoppa här. Niklas kommer bara fortsätta elda upp sig själv här snart. Och Danny visste ju slängde bajs på varandra. Där, ja. Ja, men jag tyckte det kändes som en uppenbar selfie. Ja. Det där är en så misstänkt kallad... Misstänkt när du höll på som du gjorde mot mig. Alltså. Det där är en så kallad mysig stund när man är... Två imposter så att två pers börjar kasta bajs på varandra. Ja. Ja. Och så sitter man där och bara, vad menar du? Ja, ja, är det ni två? Okej, okay, wow. Och då har vi en sista i oss. En sista har vi. Nej, men vad fan. Ja, det är 888 likes vi ska komma upp i. Så ska Emil köra armbågen. Ska vi köra som sista grej att vi kör en sån hide and seek bara? Nej, fy fan vad tråkigt. Nej, fy fan vad bull. Det var snällt. Ja, men jag... Okej, jag går tillbaka. Vad var det du sa att du skulle göra för typ en minut sedan? Alltså, jag hörde inte vad hon sa. Jag bara hörde liksom tonen. Hon sa hon. Vi kör en sån Mira HQ. Den går fort. Ja, kör fan. Kör vi fast game, eller? Ja, fast game. De som är mördare, bara mörda. FG, kör. Ska vi köra MM sen, eller? Dead by Daylight. Wait up a damn tour. DBD. Absolut inte. Kör vi lite diagnostik så här. Diagnostics. Unable to launch Grand Theft Auto. Okej. Åh, oh, nej. Jag stod i medbay på scanmotronen och precis när jag hade lämnat den skulle Fragge hoppa på. Blev klippt av Emil. Tror jag det kan ha varit. För att det var Emil och kanske Hampe. Nej, inte Hampe. Hampe kom in i rummet men det, Emil sprang därifrån från i alla fall. Jag är norrut. Vid scannen. Ja. Någon har nog så... Till mig, för jag fixade precis ljuset. Ja, jag var norrut och strax innan office. Då borde jag möta Emil. Du menar att du var på väg, du var med att du stack mot ljuset direkt, Emil, eller? Jag var där det går ihop, liksom. Uppåt. Vad heter det? Alltså det har inget namn här, ytan i mitten. Korridor, y, alltså klykan. Korridor, kan det heta? Var du på väg då? Y, uppåt, norrut. In the klyk. Då borde jag sätta. Ja, kanske. Men du... Ja, ja. Jag ser inte dig heller, så att... För du sprang ju, du sprang förbi sydvästra sensorn tillsammans med Hampe och Habba. Sen när jag stack upp i mörkret där så var du på väg ner, snett ner till vänster igen. Så du var ju över sensorn och sen tillbaka igen. När just det var släckt. Mm. Varför gjorde du det? Mm. Och sen rullade jag norrut igen. Mm. Jag hovrade bara över den ytan. Sen var sensorn går det vet jag inte ens. Ja. Mm. Okej. Okay. Mm. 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 My name is Hercule Poirot. Så tråkigt att spara alla bra röster hela tiden. Här är en village här, grabbar. Nice. Jag ska spela 9 hål nu. Det var det snabbaste anti-F4 man sett på länge. Jag fick inte prata mer nu. Nu ska vi... Jag står här med den här godisautomaten. Hur fan gör man? Den är lite lurig. Man får en bild på det man ska lägga. Den är svår. Jag var helt allvarlig också när jag sa att jag hade gjort... Jag har alltså bara fått rätt av slumpen de andra gångerna jag gjort det. Jag sprang uppåt för att fixa det som pep. Hmm. Ja, nock. Ja. Kan inte ni berätta var ni är någonstans? Nej. Hmm. I kök, kafetén längst till vänster och gör sladdarna.
Alltså, det är precis ett lik och så sprang han på den. Contamination laboratory. Har du vittnen till? Ja, har han. Det är han. Till okay. Svensson. För det var Tim som dödade nämligen. Okay. Det sen sprang Tim söderut. Buse, det var inte jag. Kan det vara någon som har gjort en skift? En facetime. Finns ju, vi har ju lagt in så man kan faceplanta någon liksom. Alltså jag vill inte vara en third imposter här, men jag är scientist. Jag kollade vitals precis innan rapporten kom. Så för mig luktade self-report. Men jag såg ju som sagt mordet. Ja, men det var Tim som mördade. Men du var kanske shape. Det är tur att det är ingen som ljuger i det här spelet. Så att man kan lita på alla säger. Var, men Hampe var i alla fall ärlig första rundan. Det var den som stod och fixade ljuset då när den killen kom. Var det kan hjälpa något. Var kom du från när du hittade liket, Hampe? Jag sprang först förbi det och så såg jag det, så sprang jag tillbaka och rapportade det. Så jag kom ju för först. Jag såg du sprang uppifrån och ner till det precis sen. Ja. Men vart är du då, Timpo? Sa ju precis det. Nere i kafeterian, nya sladdarna. Var alla andra då? Kan vi prata om någon annan än mig? Jag har blivit utsatt för bedrägeri. Så i kafeterian. Var är du, Medi? Jag är mellan kafeterian och... Säg Klaves som har kollat på Åsen Battlefield. Fy fan vad gott. Nej, jag orkar inte. Ja, tack. Åh nej. Det är så vad fan är det då? Nötajävel av 2 kanske. Vene. Alltså jag vene. Dick of communication. Så. Sen ska vi bort till lunchpad. 763 likes alltså. Det är riktigt vackert. Fan. Fiskeflyga. Ej! River ner. Den går ju tur på. Jag såg en lejon. Björn? Ja? Var är du? Uppe i reaktorn vid Habba. Habba, är Björn i närheten av dig? Ja, han kom in efter mig i reaktorn här. Okej. Okay. Okay. Hampe, där sprang jag förbi. Då är det bara Tim kvar. Tim, var är du? Jag var också med Hampe. Nej, det var du inte. Jag var precis med Hampe. Jag var laddade upp med Hampe. Sen när jag tog ner min uppladdning så var det mörkt och då tände Hampe lampan. Sen stack jag upp i greenhouse. Var hittade du vem, Thor? Jag hittade Medioker i communications. Björn sprang ut därifrån. Men det måste... Alltså jag känner mig ganska trygg med Hampe, men det måste ju vara Fiskehabba, Leon. I vänster... Ja, vad fan Fiske? Vad fan har du varit? Jag är nere balkoni. Var kom du ifrån när du sprang till balkoni? Vadå? Var kom du ifrån när du sprang ner till balkoni? Ni får ge Odin medlemskap för helvete. Han står så här. Hampe och sen sprang jag bara. Du var uppe i... Han och Emil står bara så här. Vi var där i baren samtidigt. Office sladdar utanför greenhouse. Vattna blommor greenhouse. Ja. Jag var i vänstra klykan med Danny innan jag sprang in till reaktorn. Och Björn kom efter mig. Så Björn skulle kunna ha dödat Danny på vägen in efter mig där. Mm. Är det 2 imposters? Har vi röstat ut någon? Vet fan, nej, alltså. Det har vi inte. Jag sprang rakt upp till greenhouse och då kom fiske därifrån. Så det gick rätt fort från honom upp dit.
Ja, du, stod inte du och gjorde någonting? Jo, jag vattnade blommorna. Jag vet inte vad svårt det här är. Alltså, man känner ju bara den här, det är ju tråkigt att känna den känslan att det är Thor eftersom han har varit så mycket ikväll. Men annars så är det ju björn och fiske som jag känner i alla fall. Mm. Jag har fortfarande inte varit en enda gång. Fiske. Eller, ja. Nej, det ser ut som Björn kom in efter mig och gjorde tests. Thor, har du några vittnen? Nej. Nej, jag tror det är så Thor där, men... Ja, men för helvete, jag blir jävla... Varför lägger ni på då? Så jävla korkar, detta kommer ni få äta. Allihopa. Jag tror det var fiskar, men jag ska vara rent jävla ärlig. Kan någon äta kåk? Ska någon äta kåk, eller? Theo, imposter, vem är mer? Det var Emil. Tim Poster. Ja, ja. Fy fan. Streamen närmar sig sitt slut. Nu ska de rösta. Ja. Ja? Vad? Ja. Ja. Ja, det var ju fel. Ja. Ja. Men har vi, fått ut, inte... har vi fått ut den rätt? Oh, vet vi om Madeleine var snabb där. Jag tror inte vi har röstat bara, ut någon. Men det är väl EPG, vi fick ju tyst på honom. Alla men, är det sant? Han är jättearg, alltså han måste nästan ha varit. Rage eller? Mm. Ja, alltså jag vet inte vad vi ska gå på. Jag tycker att jag har varit nära Hampe de gångerna det har blivit reportat. Och det känns som att han har varit en hederlig man. Ja. Er andra har jag liksom inte sett. Björn är den enda som jag har uns av misstanke personligen. Men, om att han är snäll eller god? Eller ond? Und i sådana fall. Han kan ha dödat Danny när han sprang efter mig. För Danny var bakom mig precis. Men så den enda här nu som inte har haft en kompis att hålla i handen under alla runder här har varit fisk alltså? Det är väl ändå lite att ta i. Vem har du hållit i handen då? Nej, jag har ju bara sprungit förbi Hampa. Jag har ju sprungit förbi folk hela tiden. Men då håller man inte hand? Nej, men vad fan, man har väl ändå tasks att göra. Då har man cooldown. Det är det som det händer då när man springer förbi. Ja, absolut. Ja, alltså, det är, alltså bara på den känslan så blir det ju fiske. Men jag har ju liksom inte hört något annat eller sett något annat. Nej. Jag tryckte för att jag känner mig stressad, särskilt om det är två kvar. Men det kan det väl inte vara. Så, det kan det. Stod ni två där när jag just gick och gjorde tasks? Vad fan är det? Ja, jag visst. Alltså, jag var ju sugen på att trycka på knappen så var det coolare så jag tog löp runt bordet. Vem tror du det? Ja, antingen Tim eller Björn. Tim är ju så jävla, han hugger allt i luften nu känns det som. Ja, men jag är ju... Ja, men det gör han väl inte egentligen va? Han hugger väl ganska så riktat, lite tafatt mot dig. Inte så mycket någon annanstans va? Nej, men nu kom min röst i alla fall. Mm, det gjorde min också kan jag se. Ja, den där hugger hej vilt, den känns... Ja, men det är ju alltid så, han ska alltid snacka. Det är ändå svårt, men det blir lite lättare. Totalt rent ensam i lägenheten. Ja då! Ja, det jävla svinet ändå. Kolla, var det EPJ? Bra kämpat, Theo. Det var EPJ. Vad skönt. Ja, du stolde dig själv, Theo. Nej, jag tycker att jag har rätt så rimliga grejer. För det är så för andra folk lägger sina röster. Ja, men man måste vara sin egen, va? Man måste vara sin egen själ. Ja, det är lite vilken känsla man gör det med. Ja, men sen är det ju som vanligt. Är det en som kallar ett namn så är det kört redan. Du är ju arg sen innan. Jag tyckte ditt namn kallades jävligt många gånger innan alla röstade på dig. Nej, nej, nej. Jo, de sa fiskeflyg var han och så började han prata något annat. Ja, vad fan, jag svarar ju varje gång. men det blir lite sånt till när någon blir så arg direkt. Eller så, jävlar vad han hugger. Jag är lite lätt irriterad. Jag är så jävla trött på det här spelet. Alltså. Jag trodde ändå skulle vara kul. Jag har varit riktigt bull. Jag har dött mördaren enda gång ikväll. Inte jag heller. Det tar vi hand på. Ja. Jag har varit typ 700 gånger. Fan vad mycket imposter jag har varit. Vart är det man kollar det här om man kan ta emot grogg? Okay. Anton är så jävla nära på att fixa en grogg till mig. Ja, han står med kortet redo. Han säger bara visa rövspringen. Exakt. Och du bara... Men hur fan kollar man det inne på...
Men det var kul idag ändå tyckte jag. Men jag kan ändå tycka att det är lite roligt med proximity chat när man springer runt och gör uppdrag alltså. Det är lite att springa och småprata när man arbetar. Ja, men det är så jävla svårt att vara mördare då. Ja. Ja. Men det blir kul. Ja, men det är roligare när det är snack hela tiden. Ja. Än att bara sitta och hålla käften. Ja. Ja, alltså det börjar någon svinga hej vilt åt alla håll ju. Ja, det är som vanligt. Det är alltid Tim. Så fort han börjar prata så då går alla på det. Men ikväll måste det ändå varit Emil som har vävat mest med munnen. Alltså. Ja, han har vävat. Det har jag ju inte. Jag har bara hört honom hela kvällen. Fast det känns ändå som att Emil har haft rätt bra koll på läget idag. Ja, du faktiskt. Snackar Tim. Det är därför du hoppar på mig. För att jag har haft massa rätt. Det är typiskt dig. Ja, titta. Fisk hade rätt. Det är jag som bara gärlar och gormar. Men tack för alla var med och spela. Ja, Lisa Dahlin har ju en Twitch. Hon kan man titta på. En lejon, han hör du i den väldigt populära podcasten Män i grupp. Och TP-podden. Såklart. EPG och Herr Hamp är ju Herrsurf podcast varje onsdag. Habasut är ju varje år på YouTube i december. Jajamän. Och i Män i grupp podcast. Medioker, kör du fortfarande eller har du lägger ner omgångar och drar igång igen eller vad händer nu? Nej, det är lite Twitch, annars är det väl jag går på kanten där på YouTube, det får ligga där. Ja. Titta vad ni hör ni i Manigroup podcast. Så är det, och ni kan se på Habba Stuga-videon på vår kanal som heter Tim och Danny, där är vi 13 män som män är mest. Ja, för fan. Mm. Nakna och fulla. Mm. Ja, fast det var ju rätt lugnt detta året ju. Men är det någon som vill berätta något annat om gör så gör det nu, annars så skiter vi det för ikväll. Jag är på jobbet imorgon. Yes! Om det är någon som ska fatta mig. Kom förbi med kakor till Thor, då behöver man. Ja. Vi tar gärna med ett kakor och kaffe. Jag ska sitta och göra highlights på Party Animals till YouTube. Hoppas att jag inte behöver vabba. Jag kanske kommer streama WoW Classic. Kolla i så fall, håll utkik i Slash Discorden. Oj. Oh. Ja. Jag ska skapa en trisslott också. Inga donationer. Alltså, tack för idag, det var kul. Jag vill spela mer. Vi får väl se om jag kan tjata ihop er igen en gång. Ja, det var roligt. Jag vill dra 4 månader till. Jag vill vara imposterare också. Ja, det har inte jag provat heller. Du kan ta hälften av Tors runder. Han blev så nervös. Mm. Men det var inte kul till slut. Jag hoppades att han skulle säga meteoroids. Och du Danny, imorgon ska du packa jävla massa ordrar från GG, vår webbshop. Det ska jag göra. Har man beställt nu ikväll eller under morgondagen så flyger de med också. Ja, massa glasordrar som går iväg. Det är ju skojigt. Ja, det är jättekul. Ja, jättekul. Jag är lite avundsjuk. Det är lite mysigt att packa också med lite musik. Mm. Hej då. Hej då. Hej då. Tack för ikväll.